Ja, Gunny. Ja. Det var en händelserik vecka. Ja, det var det. Jag fick just en katt i knät också. Jaha, där ja. ja. Det var ingen av de större händelserna dock, tror jag. Nej, det är något som händer. Det är lite av rutinen. Ja. ja, vad ska man säga om de senaste dygnen? De har varit intensiva, ihärliga, mm, mm, mm. Det börjar. Avslöjande. Ja, det börjar liksom skönjas lite grann att det här har varit planerat väldigt, väldigt länge. Och själva nivån på planeringen så att säga detaljrikedomen och djupet ner i organisationerna förvånar ju faktiskt lite grann alltså. Det är ju väldigt, väldigt rigoröst gjort det här. Det nästan säga... som det vore artificiell intelligens inblandad. Ja men nästan, eller hur? Ja, ja. lite så är det. Precis ja. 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 Och hur länge sedan var det de bara prata om sånt? Det var vi inne på onsdags? Det 70-80 år sedan. Ja, det var ju det. Det är ju ganska lång tid. Ja förhållandevis. Inte lika stort tidsband som den senaste ja, klimatforskningen när man har jämfört över 485 miljoner år. Alltså, det är man är ja, och konstaterar, man konstaterar då att eh, det här är bland de kallare perioderna som har funnits. Mm, det har ju varit mm. mycket som har tyt på det innan men det mm. verkar, verkar ju trevligt att det skulle kunna bli konsensus om det. Ja, ja men det är ju som farmor sa, vädret blev ju så mycket sämre när det centraliserades i Norrköping. Tänka så... sig! Ja, det är det. <laughs> att centraliseringen har sån väderpåverkan, det är Nej, fan, Det är fan inte klokt Ja. Alltså. No. Och, och det, det blev ju inte mycket med den här stormen som skulle komma igår då. då. Nej ungefär som med meteorologernas förtroende. Ja precis lite grann så. så. mycket med. Nu blev det solsken och grejer idag och klarblå himmel. Och... Ja, ja vi har kall väder. Lite kyligt i vinden. Det där med att han bad till Gud där och... och, och eh, för det här, eller Jesus kanske? Amerikansk tv. Ja att de skulle då... Eller så att säga, ja, ja Trump, ja, Trump postar ja, ju det för Miami är ja, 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 Så ena Helena ja. ja. Men du om man har satt igång de där med, med... Ja, Geoengineering då så där och då måste man kunna motverka dem med samma. Det antar jag, jag vet ju inte men det är visst absolut det verkar logiskt. Ja. Om du vet hur du drar igång det så borde du veta hur du motverkar det ja. Mm. Du förstår mm. ju den fysiska principen. Liksom, så. Mm. Ja. Ja. ja, det där är ju lite kanske värt att reflektera över. Och, som ja, ja. sagt, det är den tionde i tionde. Nej, det är inte den 11 idag. Den 11 oktober. Det är Men det är 2024 i alla 2024, fall. 2024, ja. Precis. Det var ju rätt. Någonstans. Det var ju det. Ja, det är... Ja, Det är fredag. Och kära, kära vänner! Det är dags för ett ja, det Ja... Är... Som det är. och Ja, vi som alltid alltså. Tacksamhet är ett understatement i det här sammanhanget för vårt vidkommande i det här landet. Över mm. att det finns människor som bryr sig, engagerar sig och så vidare. Det är helt fantastiskt. Det måste jag säga. Verkligen alltså. Och eftersom vi utgör en sån här märklig ja, parameter eller faktor, faktor i to totalen ja, exactly. så krävs mm. det ju lite mer av oss. Men man kan ju inte heller begära riktigt av amerikanerna då. Att de ska kunna svensk lokalhistoria i Medelpad från mitten på 1800-talet. De tror ju att ondskan föddes 1913 i och med inrättandet av Federal Reserve. Och, och mm. Man kan inte begära dem, så de kommer inte att gå längre än att den amerikanska befolkningen i ett initialskede kommer att skylla allt ifrån ohyra, pest och ostädade toaletter på Federal Reserves införande. Det, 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 det får vi nog räkna med. Sådär. Och, och ja det, det är nog lite så samma sak. Engelsmännen har ju ett visst påbrå i de här sammanhangen. Och, ja, det, det, men det här sitter ändå ihop och kokar ändå ner till botten och kommer ändå hamna på någon form av byråkratisk grund i Europa ungefär ifrån mitten på 1600-talet. sitt moder Om vi kallar det för det moderna upploppet då, eller vad man ska säga. Ja Man kan säga att mycket av det vi lider av, det är... Det, det, ja, det... Ja. Som staggades då. Mm, mm. <laughs> Grunden lades ju då. Men saken är väl den också att 1668 hade vi en centralbank. Då fick vi en sån. Mm. Och hur gick det med den där centralbanken egentligen? Det där gick ju åt helvete från början. Ja, det var han ja, Johan Palm. det Palmos var, det var det ingen centralbank från början. Nej, det var en vanlig bank som helt plötsligt gjorde, som gjorde kreditivsedlar. Mm. Mm, det är lite Så, samma ja. princip skulle man kunna säga. Jo, jo. Han, han hade en viss mängd metall i valvet och, och de fick man ju helt enkelt betala för att ha där. Det, det kostar ju pengar att förvara pengar där. Sen blev det något annat då lite konstigt sådär. Mm. Att, att man skulle ha pengar för att förvara dem på banken. Det var ju lite märkligt. <laughs> mm -hmm. Ja, vi och och ska glömma då i den soppan av Palmströms pappa bara var en utav Gustav den andra åt, åt större finansiärer. Ja men det kan man ju komma ihåg. Långivare. Ja men det kan man ju komma, liksom. komma ja. ihåg. Det kan man komma Holland ihåg. kanske Royal Dutch eller någonting att tänka på. För alldeles nog också är det så att eh, Holland Shekopman Bank har någonting. Och där fanns det några som hade en stor part alltså. Till och med lejonparten. Mm. Det var det som de har upptäckt de här aldersvibe. Vibe. Affärer till varje pris. är art of cloaking. Ja. Ja, man kan inte begära att folk ska förstå det där ännu. Men vi är jo. ju liksom... Ja, här ja. ja. <laughs> ja man visste det. Ja, ja, ja. ja. Och, och, oh, nej, nej, nej. Och, och det är lite grann det där att... Det är allt, allt är fel, va? det är bara centralbanken som kan skapa inflation. Producenter skapar in, ingen inflation, konsumenter skapar ingen inflation och, och, så, vidare och så vidare. Det är bara centralbanken som är mer pengar som skapar inflation. Fast eh, Det är ju egentligen inte så det är heller alltså att eh, mer pengar skapar en prishöjningseffekt. Alltså, så är det ju inte utan då måste man höja priserna istället. Då måste man ha tillräckligt mycket kontroll över marknaderna för att kunna spela med det här. För det som driver det här då, köpkraftsförsämringen, det är ju så att säga räntekomponenten. Räntekomponentens mm. närvaro i valutan som betalningsmedel för handels... Ja, den, den står, den står. arbetsdelning alltså, ja. ja, den tar ju allt större del av den cirkulerande penningmängden i anspråk över tid. Så. Ja. Men det där det kan, man, det kan man liksom inte begära av amerikaner eller ens engelsmän då. Utan det här är ju förbehållet. Det kan man naturligtvis. Man inte ja, men inte just det. nu alltså. Det är nej. inte att nej. tänka på. Det är ingen idé att traggla om någon sakerna. Nej, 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 nej. Nej. Det, nej. Det får lösa sig efter resans gång då så att säga. Oh. Ja, och, och det här är ju sen gammalt som man säger. i Norrland och ni ska som sagt ha det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Ni ska också ha ett lika stort tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och mm. eh, det här gamla, det är ju, hur gammalt kan det vara det här att tro? Jag har faktiskt några sådana här, några grejer som jag kan Ta upp. Jag har debattinläggen i Sundsvalls tidning naturligtvis inte författade av, författade av någon. Några allmänna men sådär liksom, utan det är ju gjort för att så att säga väcka. Ja. Tanken alltså. Vi, vi kan nog anta att de där inläggen är gjorda av fake profiler. Ja, det kan vi göra. Och... Men, in, men det är ju syftet som är. Ja, och, och, och då börjar det så här idag då tänkte jag, att de har byggt nya bostadsområden längs... Eh, ja, upp mot Selångerån då, så rinner det igenom där och, och ut i, om vi kallar det för Sundsvallsbukten eller Sundsvallsviken då kanske. Så... Ja, och det är ju jättenytt och fräscht och så där alltså. Men jättekonstig grej alltså. Så mitt på det här på norra kajen så ligger det världens eh, språk. Ja, mer eller mindre alltså. Ja, det är en gammal fiskebåt. Den ja. ligger där ja. på sniskan liksom. Ja, bara under... och, och det här är ett debattinlägg. Och jag läser upp det och skribenterna svarar för åsikterna. Det är dags för handling. Det är obegripligt för oss som bor på Noira kajen att det går år efter år utan att kommunen... Det här är nybyggt, alltså. så, så jävla många år är inte frågan om. Alltså. Men utan att kommunen tar ansvar genom att avlägsna, frakta bort spökskeppet som ligger kvar på den annars så fina promenadleden. Det är ju så jätteflotta promenadleder längs där. Väntar ni på att någon ska spränga spökskeppet? frågar sig debattförfattaren. Och, och... Ja nu är det dags för handling. Titta inte i första hand på höja era löner i kommunledningar och åt alla era tjänstemän utan satsa nu på att fixa det här så att det blir slut på den här anskrämliga synen. Alltså, jag skulle säga så här. Det verkar precis som att det är en upptagen parkering. Det, man har lagt den där, där eller den får ligga där. För att, för att inget, inget annat ska, ska ligga där. där. <laughs> så kan man säga. Men någon har paxat den platt. Ja men lite så va? Ja, det så ja men det, jag tror, det känns som att det skulle kunna vara så. Ja det där är lite undligt kanske. Någon? Mm. Ja och, och så tänker vi oss då lite stilla så här. Vi, vi resonerar kring det här i början och sen kommer vi i alla fall inte hinna igenom allting så det spelar ingen roll. Då kanske de här resonemangen är mer viktiga och så kommer vi ihåg då det här med Northvolt. Vi kommer ihåg eh, Batteri, batterifabriker. Vi kommer ihåg att Kina ligger 30 år före utvecklingen. Det verkar lite urmodigt att bygga eh, nästan fabriksbyggnader när man ändå ligger så långt efter. Och han världens främsta expert på det där han säger att svenska forskare skulle sätta sig på skolbänken igen. Liksom. Det är liksom ingenting som svar på frågan om vad vi Sverige ska göra för att kunna konkurrera. Svaret blev det kan ju inte. Så det, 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 det är ju mm. liksom helt meningslöst. Ja. Men ändå bygger man det. Var, inte med, var man inte medveten om det? Där? Nej. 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 Och Kina har ju öppnat sitt kontor i den här äm... flygplatsen. Flygplatsen, nej. ja. Just ja, det, det. Ja, kineserna har kineserna gjort. Det. det är en stad där som har gjort det där. Och, ja, de är inte dugg oroliga för någonting. Det här kommer vi tillbaka till. Men då kan man ju kanske säga så här, det verkar ju lite som äh, den här... Äh, Ja, vad ska vi säga? Ja, logistikcentrum där... Man verkar konstigt. Och ännu mer konstigt är det, förstår du, att det finns en gammal sån här... Vad ska jag säga egentligen? En gammal byggnad i faggna här. Och... och ja... Det här, den är Q-märkt dessutom, jättekonstigt. Sådär alltså. Ja. Och... Ja, man skulle kunna tänka sig att något så... Ja, det kanske är någon som har tänkt till här för länge sedan. Faktiskt. Det kan det vara. Eller rättare sagt, det är svårt att och liksom... Ja, värja sig från den grejen alltså. Ja... och ja, Det här är alltså Q-märkt och det finns inskrivet i den detaljplan som är antagen för området 2012. Bland annat står det följande under punkt 17 i området finns även en kulturhistoriskt värdefull miljö med Villakaptensudden tillhörande kallbadhus samt kringliggande trädgård. Husen sparas och omgivande tommar ska skötas för att bevara och vårda den äldre trädgårdskaraktären eftersom hus och trädgård bör ses som en helhet gällande kulturhistoriskt värde. Och vad gäller Q-värde så är det fastighetsägare som bär ansvar att hålla byggnaden i vårdat skick. Och därför ställer man då en öppen fråga här. Och Det där är konstigt, för det är ett Q-märkt område. Det här huset Har en unik, är en unik plats och en viktig del av Sundsvalls historia. Och Det ska man vara rädd om, hävdar man från insändarhåll. Insända det verkar ju väldigt passande. Det där var ingen text, då var med på inlägget. Nej, nej, nej. nej, nej. Ja, det, det jag tänkte berätta om de här grejerna istället. Och Det här är väl lite anmärkningsvärt kan man tycka då kanske. och Ja, för det blir också någonstans så här att den här äh, kinesiska bolaget där som är den, de som Bodil brukar ha möte, hemliga möten på Södra berget med. De är ju helt säkra på att det är inga problem alls med någonting och inte ens att den här inspektionen för strategiska produkter eller aktier, de är fortfarande helt tvärsäkra på att det här kommer att bli av. Och Ja, det är och, och, och det kom, Då kommer det, kommer det ett svar här då, då. Precis som debattören skriver så finns Villa Kaptensudden kvar i Petersvik. Områden ner mot vattnet, en grön barriär från havet in till projektlogistikparken. Och där kommer ju PTL in i bilden då. Det finns beskrivet i detaljplanen. Ni, och det här är från 2012 man har fattat det här beslutet och, och, tidigare alltså. Villan är tillsammans med trädgård och kallbadhus Q-märkt. Under byggnationen av Sundsvalls logistikpark så utgör flera faktorer barriärer för tillgänglighet och i dagsläget finns ingen besöksmöjlighet för allmänhet. Villan ägs av Sundsvalls kommun och kommer att tas över av Sundsvalls logistikpark vid markförsäljning. Nej men det är ju PTL och de ju! Ja. Vad konstigt! Ja, skötsel av trädgård är planerad och kommer att utföras av stadsbyggnadskontoret på Sundsvalls kommun genom skötselplan. Ja, och det här är Martin Södergårds avdelningschef, Mark och exploatering, Sundsvalls kommun som säger det här. Det verkar ju som de har känt till det här en stund om man uttrycker sig lite återhållsamt. Det verkar lite förtänkt här. Ja, inte utan va? Och, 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 och Det verkar ju som att på något vis som något vi har varit inne på... för Kineserna verkar ju inte bara halva inne, de är ju tvärsäkra. Och, och, ja Amerikanerna har ju så att säga lyxbiljett. Liksom. De sätter sig direkt i kommunhuset. Och, och... Ja, vad ska man säga egentligen? man kan säga, så Det ser ut som om det samlas eller det va ja, det gör ju det. Hur uh, håller mas... man till pumparna? Eh? Ja, nej, lite... <laughs> nej, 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 det tror jag inte. Det där är ju lite speciellt, måste man ju säga. Mm. Faktiskt. Just. Inte så lite. Det är det. Inte, min, inte minst då, för som sagt, det, det ser väldigt långsiktigt planerat ut. Mm. Det gör ju det. alltså. 2012 fattade man det här beslutet. Då. Det var ju länge sen. Mm. Ja, det är ju till och med så länge sen så Ryssland hade knappt hade militärmakter. militärmakt. Men det tycks ha varit planerat, varit planerat rätt så länge helt enkelt. Ja. Mm. Ja eller så Martin... Läng, Ma läng, längre, längre än internet har funnits. funnits. Ja. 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 Ja Martin Stense föreslog i morse då på mässa att Sverige har nog gett upp för rätt länge sedan. Ja det, ja, det kan man säga. Sverige och Sverige. Men ja, kärnan ju på ja, Men Så kan man kalla det för om man vill. Det. Men, mm. men, och, och sen har det pågått någon form av... Vad ska man säga? Ja, jag skulle säga? Pedagogiska utprovningsmetoder. Alltså hur, vilka pedagogiker mm. bryter? Alltså man måste ju liksom massövervaka befolkningen och dess jävla knapptryckningar för, för mm. att få ett begrepp om hur de här preferenskartorna faktiskt är beskaffade. och det kan man ju säga så här det, och, Om vi nu ska leka med tanken att det är där heter Hayes eh, mm. som, som ska sitta sig och göra, till, göra sig till tolk för de här grejerna... Det måste, de måste ju vara smått deprimerande vet, när ja, Räven över isen röven, men röven, i alla fall, och, och, och Mossad ryker ihop. liksom Ja, och så vidare. Det, det är ju på en så, så en jävla konstig nivå. Det kan man lugnt säga. Men det måste bli så. Alltså. och sen alltså. Uppenbarligen, och, och, eftersom det blir så man, så. man kan väl säga så här, då... då att efter sån, eh, Den strategiska förträngningen i sammanhanget då, är ju givetvis då Ja, E14 och det är fibern och det är järnvägen alltså. Det är de tre då kan man säga. Och de är ju rätt så, så att säga, ska vi säga, ja, ja, det är linjärt skulle man kunna uttrycka det som, geografiskt också bort i Trondheim. Så det är ju vad det är va. Mm. Och, och ja, det känns ju någonstans, att man, och rötan tvättar man inte ur Sundsvall så lätt tror jag. Så metodvalet det... kanske får bli ett annat helt enkelt. Det får mm. bli mm. mm. Det ser ut som man... För man har ju byggt ut otroligt mycket och man fortsätter att bygga ut. Vad kan det bero på? Ja, vad kan det... Helt otroligt konstigt alltså. Och, och när SKF eh, dubblerar produktionen <laughs> i mm, unga verk, ja. Och Harald Mix står liksom... I vattenstämpel på alltihopa. Ja... Ja men det kan vara slumpen. Det kan det ju vara Conny. Det är klart det kan. Ja. Men det är det inte. Nej det är det inte. Det är det inte. Ja men nu tar vi lite raljanta grejer om Nobelkommittén. Som vi har indirekt hållit fram som att här ska det nog bli lite förändringar också. I alla fall, eller så ska Nobelpriset helt bort. Och, och Man kan väl säga så att slutraden i den här, det här kåseriet av Alex Schulman, det, ja, det är som det är. Va? Men vi, ska ta, vi kan ta oss dit så här. Vi som väntar på den ständiga sekreteraren Mats Malm ska komma ut genom dörrens Sitter som i en kyrka, det är långa bänkar på rad och stämningen är sakral. Ett samlat lugn som man inte vill störa gudarna på andra sidan dörren. Ja, ja, som vore det, inte som om, som vore det att, tydligen hade det varit snyggare skrivet, men i alla fall skitsamma. Och om de fortfarande satt i samtal, rummet känt från tv, ser det ut precis som man tänker sig. Guldkronor i taket, byster framför varje fönster, samma diffusa känsla av smuts som alltid när man har klätt ett rum i guld. Vi är många som kommit hit, snart är kyrkan full. Tack för igår, säger någon mellan bänkraderna och en otäck känsla strömmar genom mig. Av att alla i rummet sågs igår, fast utan mig och de ska ses imorgon också. Ja. Mats Malm har ännu inte riktigt hittat att sin tillkännagivarpersona. Eh, det är känslan efter att ha sett honom föregående år. horras, han var tydligare, kom in med en jävla ledighet som en vivör. Dansa ut på lätta ben och prata snabbt på alla världens språk. Och försvann in igen. Sara Danius, hon med mm, kulturpersonligheten. Mer dramatisk, det där med kulturpersonligheten var mitt tillägg. Alltså. Ja, men man fick ögonen på korruptionen. Mm. Mm. Helt tillfälligtvis, ja. Mer dramatisk, såg till att spänna blicken i alla och en var i rummet innan hon öppnade sin perm och meddelade pristagaren med darr på stämman nästan som i stilla raseri. Hm. Peter Englund var lite med pappa och när han dök upp i dörren glad och lite glömsk var la jag glasögonen. Men hittills har man sett av Malm en smula mer inbunden än de andra sammanbiten och lite tagen. De om han svalt en handgranat och ännu inte var säker på om pluggen var utdragen eller inte. Kvinnor från... Hade <laughs> från... jag, jag hoppas så jag på att den var utdragen för jag hade inte ah. velat skita ut den. <laughs> Kvinnor från Svenska Akademins kansli går oroligt runt med stenciler. Jag undrar inte varför. Fram och tillbaka med papper. Men så lugnar de sig. Och ju närmare klockan 13 vi kommer desto tystare blir alla och till slut viskar de bara som i en mardröm och viskar och tislar så att det känns som man ska bli galen. Jag ser dem framför mig nu. Jag ser en samling uråldriga barn som sitter runt ett bord med sina låtsaspengar. Som jag förstått det så avslutar akademin samtalen i denna sekund. Peter Englund förklarade en gång på Instagram hur allt går till och har man tagit del av informationen går det inte att glömma. Det ses och delar ut silvercertonger till alla närvarande. Ett slags låtsasmynt när det ska röstas om Nobelpriset i litteratur. Är det så högt till att man får ytterligare en Om Och man röstar inte med någon simpel handuppräckning? Nej, röster ska sänkas ner i ett särskilt sorts krus. Och man har utsett en kansler som har i uppgift att högläsa och räkna. Man önskar att England aldrig berättat. De här människorna kan aldrig återfå sin värdighet. För Jag ser dem framför mig nu. Ser en samling uråldriga barn som sitter runt ett bord med sina låtsaspengar. Bara någon minut innan klockan blir 13 händer något rätt festligt. Det visste jag inte. Bakom raden av tv-kameror i en, en del av rummet som spärrats av dyker plötsligt ledamöterna upp. De sätter sig på rad i dunklet. Tigande och fyllda av mörk energi. Det är som en film. Det är skurkarna som vill se sitt eget död, bevittna hur den fruktansvärda planen fullbordas innan de försvinner in i skuggorna. Malm kommer ut, kamerasmatter och mummel. Årets Nobelpris tilldelas den sydkoreanska författaren Han Kang. Scenen påminner om det stora flygplatser när ett oväntat oväder dragit in och resenärerna samlas under den stora tavlan och plötsligt står det ”delayed” överallt och det går ett sus och alla mässar hem. Vi har en och samma kropp, samma väntande organism. Men nu blir vi plötsligt eh, ja, ensamma satelliter, nästan ogina mot varandra. Vi skjuter ut i lokalen åt olika håll, några tassar till ett hörn och ringer. Andra böjer sig mot sina telefoner, skickar sms. En liten grupp entusiaster sitter bara lyckliga kvar i bänkarna med saliga leenden på läpparna. Tänk att det hände, att det äntligen blev Han Kang. Mats Balm ser enormt vänlig ut, innan han försvinner ut genom samma dörr som han kom in. Hinner jag tänka? Har han krympt lite från förra året? Ännu mindre gester. Ännu mer kortfattat. Munrörelserna är nästan helt borta. Det är som han imploderar. Snart finns han inte kvar. Nästa år är han kanske helt borta. Kvar finns bara hans silversetong på golvet. Ja. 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 Det kanske är den sista Nobelpris. Där. Ja, vem vet? Nej, inte jag. Ingen aning. Men att det ska bort på sikt, den sikten behöver inte vara så där gullång, kanske? Nej, det behöver vara ungefär en förvaltningsassistans bort. Eller inrättad av en förvaltningsassistans bort. Något mer behövs nu inte. Mm. Och när man då kan man ju säga så här också kanske det är värt att eller man kanske ska säga nödvändigt att rappa till den svenska befolkningen på fingrarna med linjalen. Det kan det vara, men... Jag... Och det är ju inte så blodigt. Det, det... Men, men, nej, men jag bara tänker bara så här. rent känslomässigt, så där, då är det väl lite som Schulman beskriver. tycker jag Det är ju liksom ju den eh, auran, eller ären då eh, som, som vi har. Då. Det är högt, det är fint, det är kungligt... Det är liksom... Ah, alla mm. så att säga institutionella extravaganser vi kan möjligtvis tänkas uppbåda. Liksom. Mm. Det, det, det här är ju liksom lite så. kanske inte vi är riktigt... Har den kostymen. För att hålla på så. Jag har aldrig varit intresserad av den. Jag har alltid tyckte det är blaj liksom. Jo men det är ju så är det ju inte riktigt. Jag menar. Det är som vanligt. Jag hör eller läser någonting av Kylman. Jag vill ha tillbaka de minutrarna om mitt liv. Ja det kan man ju tycka Men alltså för, för befolkningen är stort tror jag faktiskt att det är en poäng. Och... Göra det här alltså... Det kan det säkert för de som läser det, är det säger absolut, absolut inte emot. Nej. Personligen tycker jag att det... Men jo, det, alltså, det, det... det är så satans jävla hjärndött så... Ja det, det... Men Jag menar den här beundran av, av, Ja av, och mm. den här beundran och, av materiellt guld och glitter och... Ja, men det är också ja, alltså. jag, skit, Vill du ha fem slott, så go fucking ahead och skaffa det fem slott men gör det utan att skada någon annan eller på nån annan bekostnad. Ja, då mm. har jag inga problem med det, jag ja. vill inte ha någon jävla slott. Vill du ha slott, fixa det, men gör det mm. utan att sk skada någon annan. Mm. Eller... ja men lite så, så har jag, Då har jag inga problem med det. Va? Nej. Men liksom stod det och var imponerad av människor i uppblåsta klänningar och guldtapeter. Och... Mm, det går ju på tv. Ja, det gör ju. Det Jo, men det är det jag menar. alltså. Hur ska man plocka ner det? Ja, vi vet ju att den, som är ja, en ja. av de mera kända på senare år är Anna Kinberg Batra mm. I, i de här sammanhangen. Och, och Som mm. vore av, av en händelse, faktiskt. Mm. Ja det är ju lite udda. Ja, ja, ja. ja. Det man inte. Ojej, ja. Det alltså, ska vi inte prata om. Det? Nej. Han var jävligt udda. Ja. Systemet gynnar <laughs> oetiska advokater i Svenska Dagbladet idag. Och det är en åklagare som har eh, gjort sig till tolk för sin, ja, jag ska inte säga version, men i alla fall. Han, han tycks vilja påminna om att det här handlar om det svenska rättssystemet i alla fall. Och sen kan man väl kanske möjligtvis tänka sig att det här, han tar ju upp brottmålsadvokater då främst här. Som lånar sig till en det ena det andra. Mm. Men jag tror inte det är hela grejen alltså. <här> nej. <Men, här> nej. En del är det men, men, men ja. Och det kommer samtidigt med gängkopplingar till politiker här nu då. Ja. Gäng. Gängkopplingar. Ja. <här> Ja, det, där, det där är lite speciellt. Alltså, jag, tänkte, jag tänkte inte läsa upp den där, för den är rätt lång. Alltså. Och, och, ja, han, han tycker i alla fall, för att få bukt med systemet föreslår att vi ut, upprättar en myndighet, en till, alltså. i vilken offentliga försvarare är anställda. Det är ett system som i viss mån redan finns i rättsstater som Storbritannien, Australien och USA, vilket då sammantaget kan säga ska nog väcka lite oro. Mm -hmm. Med avseende på den Bara, så, roll, roll som den djupa staten spelar i det här. Och, och det är inte den kära åklagaren, eller vi säga kanske medveten om. Men, men han bör ju inte vara det i alla fall om man inte ska framstå som helt jävla hjärndös snart. Mm. Så då får han ju nästan framstå som, ja, vad ska man säga, olämpligt godtrogen or or nej ja men så då mm. det är det artiga sättet du det ja ja precis alltså och, och mm. jag vet inte vad man liksom ja var han den ja att förstatliga den offentliga försvaren skulle innebära en rad fördelar, det skulle stärka rättssäkerheten och försvåra för grovt kriminella individer i nätverksmiljö att missbruka systemet. Ja, problemet med det här då, förslaget han kommer med, det är ju det vi tar upp här nu. Att eh, om man korrumperar staten då, om man lyckas med det. Det, det är ju i det här systemet att förstatliga Ja, det är ju att lägga ja, alla ägg i samma korg i alla fall. Då då. Det gör ju ingen skillnad. Så, Vi får nog ta tag i det där med djupa starten först innan vi börjar diskutera om vad som ska vara förstatligt och därmed ja, är fortfarande möjligt att korrumpera. korrumpera men ja, som sagt, öppenhet och transparens är nog rätt bra grejer att tänka på och ska följa med. Det är Och, rätt bra. Ja. Mm. och det är ju aldrig fel att adressera roten till mm. roten. Mm. Ja. Och... Ja... Mm. Men det gäller allting som kommer nu och, det, och så har det varit länge. Liksom att, har du inte med i djupa staten som en faktor i ekvationen så... Ja, ja. nej men då... då blir vi, det lite vi, sådär. och, och mm. Men det är klart att i, i generella termer så är det ju naturligtvis en fördel att göra så där. Och, och även Donald Trump sa ju då att det finns ingen advokat som tackar nej till pengar och berömmelser Då kan man säga att i det fallet så är det helt fel bevekelsegrunder för ett rättvist rättssystem. Det är i stort sett alltid fel bevekelsegrunder. För ja. Vad håller på med. Va? Men, ja. Men det är, det är absolut inte bäst det. det är inte. Nej. Nej, inte bäst inte i alla fall. Nej. Det, det kan man säga. Det är det absolut inte. Det var ett jävla Ja. Jag är blygsam idag. Ja. Jaha. En annan blygsam typ det är Boris Johnson. Det vet vi alla. Ja, ja, ja. Och han sågas. Han var fullständigt inkapabel, skriver man i Svenska Dagbladet här. Och, och Eftersom det är Bojo och, och vi snackar... Eftersom det är Svenska Dagbladet så är det tvärtom. Ja. I, för det han vissa. gjorde precis vad han skulle. Ja, och, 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 eftersom det är vädermanipulation i, i luften, höll jag på att säga. Det är det fortfarande säkert sådär. Alltså. Men det har... på det. High Altitude Auroral Project. Mm. Uh, auroral? ja. Uh, uh. Borealis. Ja. Mm. Uh. Ja, när Boris Johnsons självbiografi, han vet ju hur man spelar för att vinna, alltså. Unleashed släpps på torsdagen har den redan toppat Amazons lista över bästsäljare i Storbritannien i över en vecka. Men recensioner i brittiska medier är kritiska och frågor väcks nu vad, vad landet egentligen såg hos den förra premiärministern. Ja. Eh, Boris Johnsons bok sågas. Alltså. Högermagasinet The Spectators recensent anser att Johnson i och med boken äntligen ger ett entydigt svar på om han var lämpad för rollen. Han var fullständigt inkapabel, eller olämplig, är slutsatsen. The Times kolumnist Caitlin Moran jämför boken med prins Harrys självbiografi Spär. Båda böckerna är fulla av elakt skvaller, skriver hon och tillägger. Men, men som en medborgare i landet, Boris Johnson nyligen varit regeringschef för, är det svårt att inte känna en växande panik när man läser hans bok. Jaha. Det handlar bland annat om... Jag såg att det var även en annan panik där någon i Dagens Nyheter. Där som tyckte att om Trump Han får panik på blotta tanken om... och han var från Ukraina. också när... Mm. Oj, jättekonstigt. Ja. Det handlar bland annat om anekdoter om att han var redo att invadera Nederländerna för att få tag på vaccin under pandemin. Ja och en, en berättelse om hur han lämnade sina säkerhetsvakter rodde ut i en uppblåsbar rodbåt utanför den skotska kusten hamnade i trubbel och tvingades simma tillbaka. Ja men Boris Johnson själv tycks anse att han fortfarande är lämpad för rollen. som premiärminister. I boken skriver han att han skulle ha lett de konservativa till en seger på parlamentsvalet i juli. Om ni frågar mig om vi vunnit igen, om jag suttit kvar som blir svaret absolut. Ingen tvekan om det. Då Boris Johnson lämnade Downing Street i september 22 var, han är minst populära premiärministern i modern brittisk historia enligt mätningsbolaget Ipsos. Så det kan man väl säga sådär att jag är inte övertygad om att alla engelsmän ser igenom det här. Nej, <laughs> det är man inte övertygad om att de inte gör Nej, men de sjunger Rule Britannia i alla fall alltså. Det är bara så. Det sitter hårt i deras ryggmärg också. Ja, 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 det är inte bara svenskar mm. som har vissa så säga, socialpsykologiska defekter. Så kan man säga. Mm. Och ja, och trots att han ledde de konservativa till en historisk seger i parlamentsvalet 19 anser brittiska analytiker nu att det handlar om, mer om brexit, om den djupt impopulära Labour-ledaren Jeremy Corbyn än om Boris Johnsons karisma och popularitet. Ja, han var värre premiärminister än Liz Truss. Ja, när Storbritannien lämnade EU och Corbyn avgick då 20 uppges många väljare som röstade konservativt för första gången 2019 har övergett partiet. Enligt vissa uppskattningar förlorar partiet då en femtedel av stödet. Om man frågar hur väljare skulle beskriva honom nu svarar många en lögnare. Istället för att till exempel nämna Brexit säger James Johnson på mätningsföretaget GL Partners till The Times. Ansågs underhållande och olämplig. Johnsons stora misstag enligt brittiska analytiker är att han inte framstod som tillförlitlig och kompetent. Alltså, han var alltså värre än Liz Truss, historikern Anthony Seldon, i en intervju. Och han beskriver att Johnsons efterträdare Trust och visste vad hon ville och åstadkomma och trots sina 50 turbulenta dagar på posten då, när det stormade kring ekonomin och, och pundet störtdök. Boris Johnson å andra sidan han saknade integritet och var helt enkelt olämplig. Han var en charlatan som slarvade bort sina tre år vid makten. Han åstadkom otroligt lite. Vet du vad Conny? Jag tror det är precis tvärtom. Det ja. Ja, var ungefär det jag sa från början va? Ja. Det här är en artikel vi förstod precis tvärtom. Mm. Eh, de, de ser inte längre på Boris Johnson som partiets framtid. de har, som har skrivit en lång rad böcker om de sju senaste premiärministerna. premiärministrarna, det är lite grann som han den här Olof Ruin. då ah, Som fick eh, ja, monopol på att eh, författa eller skriva eh, svensk efterkrigspolitisk historia. Ah, det är ju konstigt att man la alla ägg i en gång Eller den korgen. Ja, jag vet om Ronnie Branting har någonting att säga i sammanhanget. Där. Ja. Ja, han var värdelös i alla fall. Och nu är det dags för partiet att gå vidare, åtminstone enligt konservativa politiker. Som I samband med boklanseringen Jonsson om Och Han är underhållande tycker många konservativa men de ser inte honom som partiets framtid. Säger den förra kulturministern Nicky Morgan. Och Tories har nyligen partikongress partikongressen. Boris Johnson deltog inte. Nej. Nej. Och, och, sådär. och Önskar sig Johnson fortfarande den rollen? Frågan har väckts, rapporterar medier i samband med boksläppet. I slutet av Unleashed föreslår han nämligen hur de konservativa kunde vinna valen. Det handlar om att eh, fixa Storbritannien, fixa hälsovården invandringen och till och med kapitalismen. Eh, exakt hur det ska gå till beskrivs som oklart. Ja, man kan ju säga så här. Eh, vad sägs om att skrota den djupa staten? Fixa det valutafinansiella systemet som det... så att det blir ägnat och, och så att säga gynnas det engelska eller brittiska samhället istället för enskilda vinstmaximeringsintressen. Kan det vara så han har tänkt tror du? Upp det det låter var... så Ja, men då till och med mm. kapitalismen fixar det. Ja, det har aldrig funnits någon kapitalism där Nej. Nej det och, och, så. och det verkar väl svårt liksom att... Eh... Jag menar, de flesta som har sett Mary Poppins vet ju liksom med den här bank då som det handlar om då. Mr Bank. Ja, och, och så räntan där. Och räntan, så jag tror inte man tar bort räntan på fem minuter i England. Jag tror inte det är så lätt. Jag tror inte ens det är lätt här. Men, men man måste ändå ha klart för så att vi ska någonstans. Helt mm. klart. Ja. Det är bara så. Mm. Det är bra att tänka på i det här. Och... och... Ja, sen kommer någonting som kommer tillbaka, men vi tar den här nu då så slipper vi ta dem sen också. Ja, USAs justitiedepartement begär information från Saab angående försäljningen av Gripenplan till Brasilien efter beskedet föll aktien kraftigt. En analytiker tror att utredningen kan handla om korruptionsmisstankar. Eh, ja, skriver jag då. Ja, exakt. Och, och då finns det ju. bara att googla liksom ja, korruption så får man ju upp de här gamla då för tio år gamla drygt. Ja, Jättekonstigt. Och USA vill ha information om SAVs försäljning av 36 gripen till Brasilien. Parterna signerar alltså. I Ifjol invigdes SAV en produktionslinje på plats i Brasilien där 15 av de 36 planen ska tillverkas. Och Saab skriver på sin hemsida att både svenska och brasilianska myndigheter utrett delar av, utrett delar av upphandlingsprocessen. Så konstigt att de inte utredde allt men de var i farten. De utredningarna avslutades utan att nå något tydde på att Saab agerat felaktigt. Man skulle ju kunna säga så här att de lät bli vissa delar och eh, de blev tillsagda... För kunna att, ta dem senare? Ja, så att någon annan kunde ta dem. senare till. Ja, För Det handlar ju om de här mutorna. Då. Är det dollar inblandat, så kan jag säga så här att då, eh, då kommer Security Exchange Committee komma in i det här. Faktiskt. Ja, och Då är, blir det någonstans så här... att då men det är ju inte säkert att det är dollar ibland. Nej, nej, de har förmodligen mutat i kronor. Det, det har jag också räknat ut. faktiskt. Mm. I mynt? Alltså, ja, skövdestålar kanske. <laughs> inte. Skövde som ingen behövde liksom. Ja ja, ja. ja, ja. och sen för då om vi tittar bakåt lite på det här självmant så i de här äh, schatteringarna då. Ja. Så, så har väl ändå genom historien funnits... då ja, Om man säger så här, BAE, Hägglunds och det här då, alltihopa och Bofors... Det är, liksom, det är ju Investor och Wallenberg alltihopa. Då. Mm. Ja, det kan man ju säga. Och jag tror mm. att det till och med har funnits ut humorprogram om det här med Rotum och, och såna här grejer. Alltså. Ja. Boforsaffärer kanske, Indien. Ja. Brasilien. Uh. Jag vet inte. Men, men, det har ju varit rätt mycket vapensmuggling överlag. Alltså. Och alltså. Ja, ja. Vi kommer ju tillbaka till den här Carl Petersen idag också. Och, och när det gäller Iran. Och han hade ju egen privat vapenfirma där. och, och, och sen, ja, Jättekonstigt alltihop. Samtidigt som han var aktiv i Röda Korset. <laughs> För säkerhets skull. Ja men det, du nu har vapenfabriker, då fan du måste ha en förbandslåda. Det hans också. Ja, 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 precis alltså. Saab skriver det här på sin hemsida att både svenska och brasilianska myndigheter har utrett ja. delar av upphandlingsprocessen. De utredningarna avslutades utan att något tydde på att Saab agerat felaktigt. Jag vill lägga till en annan sak. Det är de här, BRICS då. Mm. Brasilien, Ryssland, Indien, ja, Kina och Sydafrika. De eh, tänker i alla fall inte, eh, vad ska vi säga, verka för att stärka dollarns inflytande i världshandeln. Nej. Tvärtom. Precis tvärtom. Mm. Och Om man nu då gör vapenaffärer med något av de här länderna eller sånt som kanske handlar om försvarsmateriel. För det har ju man tydligen gjort i, i både Kina och Ryssland från svenskt vidkommande angående Ericsson och så. Mm. Ja Jag menar ja Är det inte så liksom att... Det... Dollarn måste väl ändå anses vara ganska viktig för USA? Det mm. får man säga. Man skulle kunna säga att eh, det är ju nästan ett argument för att det är lite av ett angrepp då att försöka sabba dollarn då så är det nästan lite av ett angrepp på den amerikanska konstitutionen. Ja det kan man dra det till. Definitivt. Ja såvida de inte klarar sig utan en valuta alltså. Mm, det gör de inte. Det kan de ju göra men... Ja jo de kan ha byteshandel sådär alltså. Det, det är sant ja. ja. Men... Och Saab... De vill nog gärna ha en valuta. Så. Ja och jag tror inte man ska ta så stora steg. Alltså. Jag, jag tror inte det. Saab avser emellertid att följa uppmaningarna och lämna ut information och eh, kommer att samarbeta med USAs justitiedepartement i ärendet. Och de har ju så att säga i, i koncernen en viss erfarenhet av det här med överrockar helt enkelt. Företaget ville inte uttala sig ytterligare med hänvisning till sekretess. Ja. Saab-aktien föll kraftigt vid Stockholmsbörsen. Och den gick ner 6 efter att ha sjunkit 3 strax före pressmeddelandet. Och ABGs analytiker Henrik Hintz som följer Saab tror att utredningen kan handla om korruptionsmisstankar. Orsaken är att det eh, även tidigare har funnits misstankar om oegentligheter i samband med affären. Det är väl den enda slutsatsen man kan dra, men man kan inte vara säker på att det är så. Eftersom Saab inte skriver något om det. Nej men det kan Nej, ju finnas anledning. Det. det kanske ska komma rätt i tiden, vad vet jag? Ja. Vad vet du? Jag tror inte, inte Saab får lov att skriva allt för mm. mycket om de nu är tror jag, ja. jag kommer ihåg när Wallenberg stod på några årsstämmor där som Investor hade på Kinateatern. Var det ett mm. år sedan eller två? Mm. Och så sa här just om Ericsson då att de hade fått kritik för att de inte såg så mycket. Han sa ju att vi får inte säga något. Nej. För Department of Justice. Mm. Och sen och då... var, det, var det väl så att Hanna var... Gardell han sa väl att det... Ja, det är USA som bestämmer det här på något vis. Mm. Ja. Visst var det så. Ja. Och... och vi har ju allt det här med ockupation och vi har massa avtal nu. Och... <laughs> ja. ja Det är i nuläget svårt att förespå vilka konsekvenser det här kan få för Saab. Det man kan säga är väl att, väl att det är lite oklart vad amerikanska myndigheter har för jurisdiktion här säger Henrik Hintze. Det skulle jag inte säga. Det kan, det kan nog bli klart inom kort. Det är allmänt. Ja och, och även om jurisdiktionen som sådan inte då har de andra maktmedel, helt enkelt. Mm. Mm. Faktiskt. Mm -hmm. Ja... Hyfsat övertygande sådana. Nobelpris till Google, som nu kan styckas i svenskan. då. Och... och ja, jag vet inte. Man kan väl... Det här kan vi väl... Och det är två nobelpriser som har delats ut och Google ligger bakom båda två. Då kan man säga så här, och båda har jobbat där. Jeffrey Hinton, delad mottagare av fysikpriset, har förvisso sluta på Google sen förra året. Men jobbar där i tio år innan dess. Demis Hazabis, mm. en av de tre som delar kemipriset, är chef för Googles AI-enhet Deepmind. Och båda utnämningarna är på olika vis relaterade till utvecklingen av just artificiell intelligens. Området har varit ett fokusområde sedan Googles nuvarande VD Sundar Pichai tog över som chef 15. Tack, knappt tio år senare står världen mitt i en accelererande AI-utveckling där helt nya konkurrenter som OpenAI, Chat GPT <laughs> utmanat Google kring själva kärnan av dessa affär, att kunna lera, leverera rätt information snabbt till det som söker. Och Utnämningarna kommer vid ett minst sagt intressant och lite ironiskt tillfälle för Google. Och Det här har ju hittills varit mest en kostnad då för Google säger man här och, och, och så vidare. Och sen, sen kan vi väl... Så hotas ju då Google av uppstyckning. Och... Ja... På grund av monopolställning då? Ja, just det. Precis. Och... och mm... Och De står alltså inför olika rättsfall här och om man har då använt sin dominerande ställning för att gynna sig själv på ett otillbörligt sätt. Och, och vinst, här, vinst, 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 vinstmaximering är vad det är. Ja, men men det, det, det är inte ja. det som är frågan. Grejen grej, grej, är men också... Vänt, man, måste, vä ja, men man måste ändå säga till deras försvar att det, det är faktiskt låg på det att de ska göra så. Ja, ja jo. Men, men, men det kan man ju tycka vad man vill om. Och, och mm. Även om det är lag på det. Men, men det här med liksom... En sån grej. Är det inte lite grann det där med... Är, är det liksom någon form av... Ska, ska de här kommunikationsmöjligheterna, ska de ligga under kontroll av en, ett enskilt nyttomaximeringsintresse? Är det liksom verkligen rimligt alltså? Det tycker så du eller jag. Äh. Och, och om, om man tittar då så, så här, den om, om vi ser så här betydelse av en sån här då som man tänker sig att det skulle kunna bli vid Ericsson men man kan också tänka sig att Ericsson faktiskt kommer att hålla sig upp men kanske ha, ha någon form av internationell styrning. Därför då har man ju så att säga en världsstandard man kan använda redan. Mm. Sen ska inte det här se ut som det, ja, som det gör. Nä, det gjort. ska inte ligga hos enskild kontroll. Men å andra sidan så, så är det väl så här mm. att det hade väl knappast gå eller varit möjligt att eh, göra det man nu har gjort då utan att, så att säga, se till att eh, Investors kontroll över de här grejerna växte. Ja, så är det också. Ja, då hade det ju varit hundra olika grejer och, och hur man nu kunde vara så in i helvetet dum från den sidan då, så alltså Djupa Statens sida, att man la alla ägg i samma Ah, det enda sättet att de motverkar det är att låta det växa sig så jävla stort så alla ser det. Ja, eller... Ja, så kan, man, så kan man ju säga att det är. Alltså. Men, men, men någonstans, är så att, vad, vad ska man göra sen då? Ja, vill man ja. ha en världsstandard så vill man ju det. Men man, det innebär ju någonstans också att hur länge har då sådana här planeringar? Ja, om Sundsvall har planerat sedan 12. Ja, då kan man ju tänka sig då... På, så att, säga... att det finns ställen som har planerat länge. Ja. Men så. Det kan man faktiskt. Ja. Mm. Och den starka lönsamheten från de här annonserna är det som har finansierat stora förvärv och satsningar inom AI. Både Jeffrey Hinton och Demis Hassabis kom till Google via företag som de köpt upp och att tidigare, tidigt kunna plocka upp lovande forskningsprojekt och låta dem utveckla sina Google har varit strategi som fungerat väl för dem under många år. Ja, och några andra ohemula företag eller verksamheter då har de inte alls hållit på med. Nej, på, mm. få andra, och det vet hela världen nu också, få andra företag skulle ha råd eller ens ambitionen att driva den typen av projekt utan att direkt härleda intäkter till den. DeepMind-delen av Google, och där Demis Hassabis jobbar, förvärvades för tio år sedan för runt 4 miljarder kronor med dagens valutakurs. Lägg därtill tio, tio års löner och dyr infrastruktur. Även t, t i konkurrentens chatt GPT, transformer, är en teknik som utvecklades av Google ursprungligen. Något så enkelt som en radannons i ett sökresultat har alltså betalat för en av de mest avancerade tekniska utvecklingsområdena vi har idag. Vad händer om det amerikanska justitiedepartementet får som det vill och Google delas upp i mindre bitar och bolagets starka ställning på annonsmarknaden minskar? Då kan kranen för en del framtidstekniker komma att stängas av. Det kan tyckas vara en god utveckling för den fria marknaden men det är annonserna idag som betalar för nobelpriserna imorgon. Jag vad säger som att ta bort nobelpriserna? Vad säger som att ta bort annonserna? Om, om, det, om det skulle vara själva grejen då? Ja. Mm. Va, varför inte ha de här telekominfrastrukturella delarna under en internationell kontroll? Visst. Ja, Det är ändå kommunikation som gäller som vägen framåt. Det är till och med den överlägset största delen av det moderna kriget. Så är det. Ja. Och Om det är så så kan man ju tänka sig att det kommer bli en övervägande del av den moderna freden också. Ja, det kan man ju tänka sig. Mm. Mm. Men eh, Björn Jeff... Man, man kan nog till och med sträcka sig så långt att säga att det kommer att krävas för, för att upprätthålla fred. Ja, till och med det. Transparens och kommunikation. Mm. Ja. Ja. Men Jeffrey här, han, ja, som sagt han, han låter, det, det låter ju snudd på skrattretande det han håller på med. Verkar inte bättre att ja, det gemensamma, det allmänna, det bästa för de typerna av storheter ska liksom verka ledande? Jag tycker det alltså. Ja. Jag tycker också Och jag tror vi har många med oss som tycker detsamma. Faktiskt, i, i ja. det. Och, och det finns viktigare saker än fred, skriver Henrik Dahlgård i F, e, SVD i samma jävla anda. Och, och, Okej, okay. vad då för något? Ja, det ska man ju ha klart för, för sig här att Väst har vart bort flera goda handlingsmöjligheter. Och, om man vet att djupa staten existerar nu, men det tror jag har framgått att det föreligger korruption. Det finns ju åklagare som Alltså, ah, det går liksom inte längre. Det, det är institutionaliserad korruption. Sverige är genomruttet, punkt slut. Det är bara så och det har aldrig varit något annat. Banksystemet är grundat på svensk förlaga. Byråkratierna i västvärlden är stöpta ur en oxenstjärnas form. Och tappning! Så är det. Så, Så är, är det, det bara. Mm, mm, ja. det är i alla fall, jag har inte svårt att se den här bilden. När jag tittar Nej. På det. Ja. <laughs> det var jag har svårare att förstå hur många, hur många kan verkar kunna missa. Ja och, och det här är kanske är en av de lökigaste jag har sett på länge. Alltså Dahlgård verkar vara helt ute och reser. Och, och han drar naturligtvis nassekortet då och om fransmännen samarbetar med nazisterna då. Mm. Och vi ska komma tillbaka till det där med nazistkopplingarna och Carl Peterschen, och det iranska gendarmeriet och shahen av Iran. Många exiliranier tycker ju liksom att det var mycket bättre på shahens tid. De verkar helt ha glömt bort vad det där var för någonting. Alltså, det, kanske aldrig fattat vad det var. Kanske inte ens upplevt det själv. Då. Nej. Jag vet ändå inte. Det är tog sen nu som han satt vid vakket. Mm. Ja, Sartre var ju liksom, ja vad ska man säga, kollaboratörerna var enligt Sartre framförallt de som var bergfast övertygade om tyskarnas seger och som började samarbeta med nazisterna för att minska våldet och lidandet av humanitära skäl. I, i, I den blinda strävan att få slut på kriget misslyckades de att se vilka idéer de understödde genom sitt samvete. Ja, är man så jävla pantad nu i dagens läge som har fortfarande inte har fattat att Adolf Hitler hade finansiärer och att de finansiärer precis som dagens finansiärer i, ja, you name it, alltså i Sverige eller i USA eller sådär, ja, de de har någon form av kravspecifikation för det här bidraget. Så kan man säga. Ja och, och det var inget ja. annorlunda för Adolf Hitler? Nej alltså all lön kommer med krav, krav på motprestation. Så, så, mm. så, ja och, inte alltid ett lön, och Adolf någon. Hitler var minsann inte så negativ till inrättandet av Centralbankernas centralbank, bank om International settlements. Han gnällde inte ihjäl sig över Nej, det var ju jävligt. Men fast. ändå pratar han ju så himla mycket om ekonomi och, ja. Ju och oj, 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 oj Ja. Ja, konstigt. Alltså, I skrivande stund kontrollerade Ryssland nästan en femtedel av Ukrainas territorium. Låt oss göra tankeexperimentet att Zelensky och Putin i morgon når en överenskommelse vid förhandlingsbordet. Ukraina överlåter den ockuperade marken i utbyte med slut på kriget. Vad säger, vad säger att Putin i längden skulle hedra en sån överenskommelse? Hans mål med invasionen var aldrig territorium utan att utradera Ukraina som en självständig nation. Nation också. En folkstam. Ja. Och förhindra att landet och dess befolkning får bestämma över sin egen framtid genom att närma sig väst. Eh, ja, eller... Där skrev befolkningen i alla fall, inte folket. Ja, där ja. Ja... Mm. ja. En fredsöverenskommelse skulle inte utradera den ambitionen utan enbart förpassa Ukraina till passiv väntan på att ryska soldater återigen ska tränga i över landets gränser. och Livet för de ukrainare som levde i de ockuperade territorierna skulle inte präglas av fred och trygghet utan ja, den ryska regimens förtryck då mot människor som inte har en chans att försvara sig. Den som verkligen vill stödja Ukraina Ukrainas strävan efter suveränitet och frihet bör därmed inte tala om fred och deeskalering. I dagsläget mm, Nu ja, det är det enbart genom fler och tyngre vapen som Ukraina kan fortsätta att försvara sig, men också kunna ha möjlighet att attackera mål längre in i Ryssland, något som i längden kan ge förutsättningar att kasta ut Putin. Först då blir freden eftersträvansvärd. Jag vet inte, alltså. Det, det kan det verkligen finnas en enda jävla människa som tar det där på allvar. Jag vill, jag vill inte gärna tro det, alltså. Samtidigt så har jag träffat människor som får mig att tro att det är möjligt. Ah, det där att vet jag inte. Men samtidigt måste man ju liksom... Det måste ju vara sån jävla overkill på det här. Och det fattar jag att det måste vara. alltså Mm. Jag menar, de, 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 de här sista två stycken, det är ju liksom... Men hallå? Yes, det det är som jag sa nu för länge sedan. <hör> nu är det tid för optik för de hårdvaccinerade. Mm. De medvetna alltså det, det är ju fan direkt pins... Det, det är ju bortom pins pinsamt. Ja, ja, ja. ja. ja men så... jag, vet, jag vet inte ens om man ska säcka längre om sådana här ja. jävla artiklar. Ja, och, och som, det enda är, som, Vad fan har du gjort, Henrik, för att förtjäna och att skriva en sån här? Mm. Och Jag såg att eh, han... Ja, Jonas Oredsson, eller Jonas Falk, heter han blev mm. utlämnad i Sverige. Och Han har ju varit här redan. Och, då, och Det där var ju så konstigt, då, för det hade ju åklagare och såna här då figurer... De hade ju... I, i rättegången där... Så de hade ju mm. förfalskat bevis och manipulerat och grejat och haft det som fan liksom. Så, mm. så ja, de blev ju utkastade men sen vart det ju, Som sagt det var ju var så märkligt med det där. Var, fast de hade gjort så, så vart det ju liksom inga rättsliga påföljder eller efterverkningar mm. av det där. Det gick liksom ur bara. Mm. Ja. Och, och de där det var ju mm. en, ändå... Ja vad var 1,4 ton kokain. Men. Och det, var, det var ju tonvis ja alltså det var ju rätt mycket skog. pengar. Och det var ju bara för att, att vara en gammal för för Vallentuna då eller sk Skåne ja. från början. Och men, ja, det, liksom, jaha, men, men... Det är inga underrättstjänster inblandade i det där nu på något vis. Utan, då, han köpte, det är som vi har sagt förr, alltså, han köpte på Redis liksom. Ja. ja, det gör man alltid när man handlar med Tom. Ja, det ja, är så gammalt. Vet du. Ja. Ja. Skit i en dollarsedlar kanske. Ja. vad för ha stora direkt. Ja, ja, visst. Ja. Och i anledning av det då så, så naturligtvis så kommer Olof G. Gustafsson i sin dagbok. Och, och mm. som sagt, där är ju någonting som inte nog med att eh, Wallenberg svarar när han ringer och så han lägger ju inte ens på som vi brukar säga. Mm. Och for the record så är jag frihetsberövad skriver Olof här nu. Det här tycker jag tog han med det för det räcker så. Men inte dömd. Där befinner vi oss just nu. Tänkte planera hur vi ska gå tillväga med att bränna upp Pablo Escobars förmögenhet. Det är något som jag har suttit och tänkt på. Ja, jag vet inte jag. Mm. Faktiskt. Nej, det gör inte jag heller. Ja. Men det verkar ju vara en rejäl hur med pengar. Det, ja, det, det är inte så är att sätta sprätt på eller bränna upp eller man vill på, på en sån summa. Nej, det måste ju räcka. Det är det säga. Och Han kanske skulle ta och, och göra något bra med de där pengarna. Då. Det kan man ju alltid hoppas på. Eller? Mm. Mm. Absolut. Precis. Och vi knallar vidare på samma tema då. Och vad är det som är gemensamt med det här då? Ja, uppenbarligen så har ju Jakob och, och Olaf har ju det gemensamt att, att, att de pratar med varandra i telefon. Alltså. Det kan man säga. Så det där är telefonen är en gemensam grej, minst alltså. <laughs> ja. Ytterligare en grej, det var att Pablo Escobar han hade också avlyssningssäkra telefoner, och så vidare. precis som Olof sålde sedermera. Mm. Ja, och, och man kan nästan säga så här, när det gäller då Jonas Falk då, så är det uppenbart att det finns underrättelsetjänster inblandade. Alltså. Bortsett från Connys och minas ja, raljanta tonfall så är det faktiskt så att det finns underrättelsetjänster. Det är precis som det här när vi tjatar om det här med pedofiler. Eh, och, och jag sa, ni skiter det där nu alltså, pizzagaten och sådana här prylar. Uh, uh, det, det är känns i grund och botten, de har tål inte konkurrens alltså. så, Du kan inte eh, öppna bybordell ens alltså, ur, utan att liksom... äh, de, de, de ska ha sitt monopol intakt liksom. Mm. Mm. Och, de vill inte att någon annan ska hållåka ja, på dem som någon, så, så Så Olof och Jonas de är liksom i den meningen då sorterar i samma branschsegment då skulle man kunna säga. På något, I någon mening i alla fall. Och, och sen så är det ju så att man smugglar inte kilon eller vad jag ton i, i sådär bara. Det, det går inte. Det, det måste vi... Men... Ja, ja, inte utan myndigheter. Nej alltså. ja, men så, så är det ju. Ja. Kommer upp, kommer upp det måste vara myndigheter inblandade. Ja, det går inte. Och det är för stora risker, alltså för stora kostnader. Nio personer har åtalats för att lägga bakom ett omfattande narkotikanätverk i Stockholm. I flera lägenheter i Stockholmsområdet har kriminellt nätverk ägnat sig åt att ta emot beställningar, förpacka och sen distribuera eh, narkotiska preparat till tusentals drogköpare runt om i Sverige, skriver Tullverk i ditt pressmeddelande. I, ja, de har ägnat sig åt ledarskapsutveckling och sedan blivit mycket mer framgångsrika på sitt arbete. Och det kan man väl tänka sig. Sådär. Arbetet misstänks har utförs på uppdrag av en säljare på Darknet sajterna Flugsvamp 4.0 och Arketyp. Och De här sajterna är naturligtvis inte ja, så att säga skapade just för att eh, suga upp den här typen av verksamhet. Och vem är det som har gjort det här då tro? Det är de som inte gillar så mycket konkurrens. Det är alltid de faktiskt. Ja. Ja, det är det. Ja, och, och, och förstår man inte det så är det lite konstigt. Det här kom vi tillbaka till med Jimmy Åkesson. Nu ska de gå ut mot gängkriminaliteten och det kan man ju säga så här. Ja, så länge de inte adresserar den djupa staten så kan de ju mer eller mindre dra åt helvete. Så spelar det ingen roll hur, hur många gängsledare Jimmy har på bröllopet liksom. Det är skit samma i sammanhanget alltså. Det är den institutionaliserade korruptionen som är frågan i det här. Inte något jävla småhandlarchatter. Det är underrättelsetjänster i grund och botten i det här. Och Det är inte så, så. att de tycker att det, det är trevligt med lite ja, konkurrens. Men så fungerar <laughs> det inte. Inte Nej. alls, alltså. Inte alls i närheten? Så. Nej. Och, och alltså det, det, alltså man hör det nästan. Vi är outlaws, liksom. ja, men Du åker ju på allmänna vägar. liksom. Vad är det för jävla outlaw? Vi betalar du med skatt på motorcykeln. Liksom. Ja, det är jävla. Och du går på tandläkaren, du går till posten. Du... Ja. Men outlaw? Och till sjukvården. Eller... Ja, ja. Och man har tagit kol, och ketamin och stora mängder narkotikaklassade läkemedel. Och Det mest oroväckande beslag som gjordes var en stor mängd förfalskade tabletter som visade sig innehålla den mycket farliga syntetiska opioiden metonitacin säger Christian Johansson, chef för Tullverkets kriminalavdelning. Det här är lite lustigt för det är mycket såna hemkokning i många sammanhang nu. alltså. Och, och Det kan man ju säga är, är liksom vad man tycker vad man vill om. Men, men några aspekter på det här som jag tycker är värda att ta upp det är att... Ja, det är i sin renaste form, kan man ju säga. Då så här att, inte, jag menar jag inte substansmässigt, utan fast kanske också. Då, är det ju så här att det finns ju liksom ingen konsumentombudsman att tillgå. Om man vill klaga på produkterna. Mm. Och, och då kommer det med tiden, om man bara säljer fulchack liksom, så kommer det med tiden att visa sig att, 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 att det var en dålig idé att göra så. Mm. Det blir liksom självmarkerande. Om man ja. säger så så. Ja. Och, och, och det... Över tid så blir folk sura för sådana som håller på sig det. Ja men det, det är lite så va. Folk som blåser men det blir... Ja, det, blir... Ja, det, blir... Ja, det blir dålig stämning, helt enkelt. Ja, och, och, och... Så där kan man inte hålla på och fulköra i all oändlighet. Alltså. Och... I utredningen hittar man även stora register över köpares namn och adresser. Så praktiskt. Det gjorde de, Det ja. Bättre än Swishlistor. Ja och det är jättestora risker om man ger sig in i affärer med de här kriminella nätverken förutom med själva narkotika så kan de bli utsatta för utpressning när deras identiteter är kända säger Christian Johansson då. Mm. Och det är synnerligen grova narkotikabrott här. Mm. det här. Det där är liksom lite dubbelt men det är som sagt inte där problemet ligger utan det ligger i att det här är understödda verksamheter i någon del alltså. Att de här listorna kommer ut nu. Jag kan garantera att de här listorna har funnits länge i, i sådana här sammanhang. Det har alltid varit så. Vill man komma åt någon så ja, väntar man till man har tillräckligt. Sen talar man om, nu gör vi så här. Mm. Vi får la se också nog. nu. Det är ju den här diddy grejen då, det förekommer ju uppgifter om att han har använt en massa droger då för att sänka folk och förgripa sig. Mm. Jag men alltså, det är ju troligtvis ganska stora mängder droger. de har flyttat droger också inom landet sägs det och sådär. Mm. Är det underrättelsetjänster då igen eller? Det... Ja, det hugger i varandra hela tiden. Ja. Det är droger och sex och hållbarhetsbeslut. Mm. Cornelia Skog i det här fallet och posten är rentvådd. Ja, eller så är posten till och med insvuren. Polisen kanske säger till dem, låt det här passera. Vi har det under uppsikt. Kan mm. det vara så? Givetvis. Ja. Dumma ord de <laughs> Ja, faktiskt. Mm. Ja, så vad är då det egentliga problemet och varför adresserar inte pro SD problemet med den djupa staten? Och, de inte får? Ja, nu öppnar då ja, så att säga, SDs medlemsutskott för att sparka ut de sista partimedlemmarna i kopplingar till MC-miljön. Ja. Ja, jag kan aldrig bli medlem i Sverigedemokraterna i alla fall. Jag känner en helvete, som massa alltså ja. hojåkare. Och dessutom så vet jag att, att du misstänker, i alla fall lite svagt att det kan finnas något gäng som ja, faktiskt blivit utsatt för infiltration. Det är inte alls möjligt. Nej. Alltså Det vore ju ja. jävligt korkat. De ja, det kan tänkas att underrättelse tjänsten har varit lite intresserad. av den miljön. Ja, det kan ju vara så. Eller de kanske tänkte att de skulle ha lite konkurrens i alla fall. då. Tvivlar på det efter vad som hände med han... Vad hette han? Micke Mikke, Mikke Johansson? Mikke. Nej, nej, nej fan den de sköt på. Jaså alltså, Micke Ljungberg, ja. Ja, ja, ja. Ja, är ja. ja, det där det där var... Oh, Fy fan alltså. Det där. Ja, då var det ett flertal personer inom miljön i alla alltså fall som förstod att det fanns en spelare till. Som ja, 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 ja. Vad skötarna han? Han körde 110 tror jag, eller neråt... Ja, det är motorvägen. Ja, ja, motorväg alltså. i alla fall. Alltså, med... Mm. Ja, och 9 mm parabell. Men det var alltså jättetrovärdigt det där. Och då hade man alltså, hållit honom uppifrån upp Finlandsfärjan i Stockholm. Alltså. Alltså, man, uppenbarligen håller honom under uppsikt. Så... Ja, det var jättekonstigt. Och sen vart det ju det här mc-kriget, konstigt nog. Mm. Ja, ja, det var ju det som tog igång det kan man säga. Och jag vet Många ju, ja, på den tiden, på 90-talet där så... så ja. Maskot ma han var ju en, en så att säga gammal biker från ja, den tiden som, som när, när, när du var liten. <laughs> Nästan i alla fall sådär. Ja han generationen förr Ja och, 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 och han när jag sa det där, där kan ju inte vara liksom. Det där måste ju liksom vara någon annan. Det kan inte liksom. Ja och då jag vet inte, han var ju gamla Hawks där också. Då, när de skulle bli uppmönstrade i något sånt här uppgraderat så var ju ett av kraven var att de skulle skaffa motorcykel och, och ett <laughs> annat krav var att de inte skulle sniffa tinner och så på den nivån liksom. Yeah. Uh -huh. Ja. Ja. Ja, det, det var liksom. Ja, och Jimpan hamnade i blåsväder och efter det framkommit att en gäst yes man bröder på ledare i ett och, och som enligt eh, polisen ägnar sig kriminell verksamhet. Flera SD-toppar har efter bröllop sagt att de kände till mannens kopplingar men att de inte informerat partiledaren också själv har sagt att han inte kände till kopplingen. Men det har han reviderat lite sen också, så det ser lite konstigt ut alltihopa. Och att han hade tvingats avgå om han gjorde det. Han själv kallat det hela för ett misslyckande. På fredag rapporterar Aftonbladet att SD redan i maj fick ett tips om gästens kopplingar som partiet inte agerade på och Bröllopsgästen är inte den enda kopplingen mellan Sverigedemokraterna och mc för Inför riksdagsvalet 22 av, av avslöjade akta Publica och expresserna 64 politiska kandidater är koppling till kriminella mc-miljöerna. 38 av dem är medlemmar i SD. Flera av dem finns idag kvar på positioner i partiet. Eh, ja, vad ska man säga? Men, men samtidigt så... Har vi har väl föreningsfrihet i det här landet? Då. Det har vi förvisso. Men, men jag tror inte det är det som är problemet, för den här frågan uppstår inte om man så att säga... Eh, alltså dum vore ju den djupa staten om man inte infiltrerade politiska partier och mc-gäng så att säga. Man infiltrerar allt man kommer åt. Infiltrerar. Allt som kan skapa ökad kontroll. Man kan säga så här, om man dessutom ska ägna sig åt polarisering, partisering, härska genom söndring. Ja då är det ju som det är. Då måste du kontrollera båda sidor och du stödjer alltid den lite svagare sidan så mycket att den inte kan vinna för att hålla konflikten igång. Det är ju liksom inte skitsvårt det här. Ja och nu pågår också diskussioner i partiet om vilka åtgärder som ska vidtas enligt Magnus Olsson ordförande i medlemsutskottet. Och det kommer bli hårda tag alltså. Det kommer bli ny... Ja för fan på. Ja det kommer att bli en ny process både inom medlemsutskottet men även inom kandidatutskottet kopplat till den typen av medlemmar. Skriver då den här Olsson i ett sms till Svenska Dagbladet. Ja. Det där är konstigt att alltså, Det lovas hårdare. Eller tag, då, naturligtvis. Och... ja Jag vet fan, alltså, det där är ju liksom ett, lite arvigt. Alltså. Och Ebba kände till till men Ebba kanske ska förklara varför hon springer omkring i IDF-kläder. Och, och... Inte om hon slipper. Nej, nej, nej... nej En annan sak som är lite konstig med det här, också, med de här... Nu är det ju någon hojklubb som... Det är en ganska ny Command, Comanche, tror jag heter det. Mm. De har tydligen vuxit ganska, det finns flera avdelningar i Sverige och de är tydligen ännu större i Danmark. Så... Jag undrar lite var vad... fan kommer det nya bikers på löpande banden som alltså, kan starta klubbar och sådär? vad kommer alla medlemmar ja. Finns det hur många som helst denna som ja, Men Jag vet när Bandit startade i Stockholm. Mm. Ja, det var ju, var ju ingen höjdare liksom sådär. Alltså, det... Och det var ju allmänt sådär vad ska vi kalla det för löst folk som... Ja. sen tidigare kända för kriminella miljöer. Det var ju det det var liksom. Det, var, det hade ju ingenting med... Och det är ju samma sak med den här jävla Patrik, AIK-Patrik där. Ja. Må må många utav dem som drog igång... Först kom ju Ja. Och i den utgallringsprocessen så är det ju många som åker ut, de blir sura och drar igång bandit och så Enkelt ja, uttryckt. Alltså, ja. Men ungefär så. Så, så var, varför är det så fientligt mellan bandit och England? Ja, det ligger ja. där i. Ja, Bottnader, det Ja, faktiskt i mångt och mycket. Ja, men alltså vad hette han? Han som, eh, Johan Berg. Vet inte. Det, det är ju liksom... Jag, jag vet inte. Faktiskt. Det Nej, är så, det ju inte jag det Det är så... Det är så hånga... knölig logik, alltså. <laughs> ja. Det är mycket sandlåde... Nej, men jag, såg, så jag, då var, jag såg honom fullkittad då, och det var ju ett sammanhang där jag faktiskt eh, ja, träffade och, och liksom diskuterade lite olika ämnen med, han, med herr Johansson då, som sedermera ja, avvek helt enkelt, jag måste kalla det för det, befriades från ansvaret. så där, alltså. Ja, Och alltså. Han var, Johan Berg var från ett helt annat sammanhang och det hade liksom ingenting med motorcyklar att göra. Sen kanske han hade ett genuint motorcyklar vet inte jag inte någonting om. Alltså, men, mm, ja. Sådär. Ja, det var lite sådär helt enkelt. Mm. Och, och det var, var en... en om, ja, sig. ja det, kan man, det kan man väl säga. Och ja, hjälp våra stackars offer. mm Joe Biden, ja. Oh, ja. Biden blir bara konstigare och konstigare. Mumlar konstiga fraser som... Ja. Han verkar han... ju ja, som... Han tänker nog avgå ganska snart, eller bli avsatt ännu kanske. Ja, no Nånting. Alltså, det... ja, då är Kamelis inte bara Stellis, alltså, då är hon verkställande. Är tillträdande, ja, ja. Så. Då får hon vara exekutiv makt i det här. Ja. Så. Och då har Obama börjat turnera? Ja, ja. så det ska ja. nog gå bra för kamelen för både Obama och Clinton står ja. bakom det här. Det blir och, fina fisken. Ja, 2016 där så Stefan Löfven den här We're Not Drunk Yet Mr. State Secretary Kennedy till John Kerry. Vem visste egentligen vad där sett ur perspektivet av vad vi diskuterar idag för det här var ju 16 och hade de, har de haft planering sen 12 i Sundsvall då vet inte jag om... Förstår du? Ja. Jaja. Ja. Ja. Det enda jag kan säga är egentligen att jag visste mindre då än vad jag gör idag när jag såg det där första gången. Ja. Ja det kan man ju säga faktiskt. Det är ju inget snack. Det kan man absolut göra. Ja. ja. Och det är samma sak med de där kortet som kom upp här. Som är precis innan vi har tryckt igång det här. Det här på bilden därifrån. Ovala rummet med... Några svenska. I, att Jakob Wallenberg ser ut så där för att det är överenskommet att det ser ut så där, Att han är tillsagd. Ja, det är helt jättesäkert. Så där, ja. alltså. Och jag skulle vilja påstå då idag om vi snackar att är 80 år tillbaka med AI. Att det har nog aldrig varit något annat för hans vidkommande. Nej som jag sa, jag undrar om inte den här generationen som har suttit, de har inte gjort annat än övervakat nedmonteringen av det här. Ja. Aktivt. Och sen har det i regi av, mer eller mindre frivilligt. I, i regi av de motverkande, motverkande krafterna mot den djupa staten så har man så att säga gått med på de här mer eller mindre ja, huvudlösa grejerna som gör att det här exponeras istället. Mm. Det här har ju varit ett folkbildningsprojekt som har pågått rätt så lång tid kan man säga. Och även om, alltså. om, så att säga, vidden och djupet av det, det har man ju inte haft en möjlighet att se på det Nej. viset. Det är faktiskt vad att jävla ja, tycks ja. Och, och när vi kommer till den tidpunkten just nu då blir det alltså hackat då, helt internetarkiven. Mm, just Ja. Ja. <laughs> ja. Nej, jag vet inte. Men man kan säga att det, det, säkert, det är säkert verifierat vem som gjorde vad i det sammanhanget också. Det är ja. möjligt, ja. Och att det är panik nu med, med Barack Obama som seglar runt. och När han uttalar sig då är det ju helt... Eh, ja, det är, eh... jo, dessutom som han uttalar sig. Jag tittar på det i ja. två minuter och så går det helvete. Rösten spricker ju på honom. Han ja. låter, helt, han låter ja. fan, panik fan panikfrågad alltså. Ja, oh, det, det är lite sådär alltså. Det låter som om de börjar gro. Ja, och, och, och Barack Obama har alltså, Donald Trump is not thinking about you. He only sees power as means to his ends. America is ready to turn the page. Och, och jag vet inte vad jag ska säga om det där alltså. Han ser för fan ut. Han ser ut som en krakbundande jag vet inte vad liksom. Ja. <t schaff> Åren har inte varit, varit väl fram med honom, tycker jag. Ja. Han ser inte så distingerad ut som han borde. ja Men frågan är väl då om Obama. Om vi då utgår från den här hypotesen som, vi har, som du lanserar här då. då och som jag så att säga, håller med om. Då säger vi så här att Jacob Wallenberg. Vi har vetat om det här i... Hela sitt liv. Typ alltså. Mm. Och när Barack Obama kommer flygande till Sverige åker till synagogan och träffar Jakob där bild Och så där. Mm. och Och det kan man väl inte säga att... För rätt många lagar och där, infördes ju under Obamas ämbetsperiod som president. Borde, inte ha, borde ingen ha reagerat på det där? Man kan, man kan ju säga så här att det, frågan är väl då att eh, om Investor och Wallenberg gav kvalitetsstämpel för, för den djupa staten så trodde ju alla i den djupa staten att ja, ja, då är det ju allt som vanligt som det har varit i hundra ja, ja, ja. år liksom. Mm. Mm. Så det, så det måste nästan till också men frågan är om man inte kanske till och med Barack Obama eller var han så dum så han inte Det är ju antingen det ena eller det andra där. det är ju svårt att tro att någon är så dum på den. Nej jag vet inte men det måste ju finnas en annan Strate ja. strategisk säkerhetsrådgivare som borde kunna reagera kan man tycka Det kan man tycka ja, ja. Och farmor sa ju att vädret har blivit så mycket sämre sen det centraliserades i Norrköping. Det gick politik i skiten istället och man använde det som opinionsbildningsinstrument för att påverka befolkningen. Och nu visar det sig då att den här hemska ovädret Kirk då. Ja, den visar sig bli betydligt lugnare än vad, ja vad hände egentligen? Ja, det det bidde inte ens en tumme. Nej, det bidde ingenting alltså. Ja. Det blåste över kan mm. man säga. Mm. Och, och regeringen ska kartlägga invandrares värderingar. Det är vanlig enkel åsiktsregistrering. Som ja, i ja. Det blir inte tydligare än så. Eller? Nej, det blir ju inte det. Faktiskt. Men svensken kanske är okej men det eftersom det gäller invandrarna. Och de är ju jävligt opolitliga. Det ja. fel många. Gånger. En flygplansbomb dödar 27 grupp i Sverige pekas ut. Mm. Mm. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det finns nog ett och annat sånt här gammalt mystiskt fall med diverse explosioner och dödsfall och sånt som så kan eh, klaras ut här nu kanske mm. i någon kan säga. Framtiden. Ja, det ryker i de svenska kaninhålen skriver kan ja. Så kan man också säga. Det kan man också säga. Mm. Ja, och Demokraterna har ju, har ju rätt så klara problem med sin trovärdighet nu skulle man kunna säga. Den faller dramatiskt. Mm. Skulle man kunna säga också. Och Kamalas, Kamala Harris 10% de eh, båtar ju föga som man så vackert plägar säga. Och, och mm. det blir nog till att chingsa och, för chingsa där alltså. Och, och då får vi in vårt dream team alltså. Då får vi in Big Mike och Hillary var det lider. Det, tror jag, det, det kan vi nog säga. Nästan ja, predestinerat alltså. Ja. Då blir vi ju bönhudar i så fall. Så. Ja, ja det, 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 jag, det är vår, vår högsta. Så, så, ja, ja och, och Shell stänger igen. Det heter egentligen Royal Dutch Shell. Där, men om man tittar bakåt på det där om man tittar och då kopplar det till Sverige i, i de här sammanhangen. då. Mm. Och man, kan man kan googla på Royal Dutch Shell och så kan man gå hela den här kedjan bakåt. Och då så ser man att det, det verkar vara samma gäng igen då. så alltså. här Ja. Mm. Det var ju konstigt. Är total ja. överraskning. Mm. Ja men precis. Exakt alltså. Ja. Jag tycker det är speciellt. Och byggstart i Torsboda. Och, och det är sagt i den 20. Ja till 2026 som tillstånden blir klara säger Johan då. Och, och ja det är i den kontexten som PTL nu säkerhetsgranskas av svenska myndigheter. Lagen är ny och häromdagen var... Och PTL alltså det är de som köper den här logistik... Eller ligger bakom den här logistikparken i Sundsvall. Och, och den här... Det här huset vi pratar om, de bestämde ju redan 2012 där och jag vet inte, ska det här, ska det här spela någon roll kanske för någonting i något sammanhang? Kanske. Ja. Ja men så skulle det väl kunna vara? Ja. ja, skulle det kunna inte vara så tror du? Nej, det tror jag inte jag Mm. Och, och det är i den kontexten som PTL nu säkerhetsgranskar av svenska myndigheter. Lagen är ny och häromdagen var Pernilla Berg vid Sundsvalls kommun kritisk till hur granskningen genomförs. ISP ska göra en säkerhetsgranskning av etableringen men det är uppenbart att de inte riktigt vet hur det ska gå till. De ställer för många frågor, de famlar skriver de. Eller säger de till Sundsvalls tidning. Ja, det vet inte jag om liksom, det skulle säga att de gör. Jag tror de vet exakt vad de ska ställa för frågor. Ja. Så kan det nog vara. Ja, mm. ja faktiskt. Taktis, mm. ja. Och även Johan har, Johan har synpunkter. Då. Kommunikation och transparens skulle kunna förbättras. Vi får många frågor som ska besvaras men det är en ny process för myndigheten och den är ny för oss. Vilka frågor är svårast? Det rör granskningen i andra länder och frågor som rör produktteknologi och kunder. Men det är en hemlig blackbox process som jag inte kan gå in närmare på. Är du orolig för besked från ISP? Nej, säger han. Nej. Nej. Nej, kort och koncist. Ja. Lite Anna Kinberg Batra över det ja. nästan. Ja. De, har väl, de har väl redan bestämt kajplatserna och så vidare. Men man kan ju säga jag så här. Med avseende på de... Eller mängden kajmeter då vi ska kalla det för. Mm. Kajlängder alltså som finns där Jaha. nu. Då kan man säga så här. Det är ju... Ja, jag vet inte. Det är, ja, Ja man skulle se om man hade byggt så där mycket dyra eh, kajer. Ja, mm. Då skulle man se det som bekymmersamt i dagens läge ljuset av hur många båtar det ligger där. Lite så ja. Vad hade man för verkar, hade li man idé liksom just med det där? De verkar lite underutnyttjade för tillfället. Ja kan man säga. <laughs> och och, och, och kommer ihåg det var en sån här skitful båt som låg där. Det, det, sån här, Ja, jag kommer inte ihåg man den hette. Ja, färger färjeliknande. Ja, ja, men en där... Ja, bo, ja Hotellbåt var det, va? Tror jag. Ja, ja flytande hotell. Ja, liksom. Partybåt. Ja. ja, men någon sån här jävla prom liksom. Som man hade byggt en överbyggnad på. Den var ju lång, man var 70-80 meter i alla fall. Sådär. Och den där skasar man ju iväg hej var det gick alltså. Mm. Det, det var ju jävligt viktigt då. Och sen byggde man om det och världens flottaste kajer. Det ligger ingen där nu alls alltså. Mm. Äh. Ja. Bara de mil militärfartyg som kommer ibland och lägger till och sen drar de igen. Ett stund. Ja, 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 precis när de hade kollat av det där. Ja. Precis så var det. Ja. Just så var det också. Kolla, ja, ja. Kollat igenom det där liksom. Mm. Kunde de inte tagit med sig den här jävla fiskebåten också när de ändå var i fart. Jag <laughs> kunde på släp och sänkt den där ute någonstans. Ja, och de närmar sig, PTL är närmar sig byggstart i alla fall. Och det, ja, och någon frågar Johanna, frågar, undrar hur många miljarder de får åt från den svenska staten. Eh, aka oss skattebetalare. Ja, jag vet inte. Man får nog titta på det lite i vidare perspektiv och få ut djupet lite mer. alltså. Jag tror inte man ska se det i, i sådana termer direkt nu längre. Jag tror man faktiskt får se det, titta på djupare tidshorisonter och så. Jag tror det är viktigt nu. Vi vet ju ändå vad de här skattemiljarderna utgörs utav. Ja. Belastade skulder. Alltså liksom. Ja, tvärnit för grön omställning. Man vill inte rädda världen alltså i det här. Och, och, ja, men då är det kört, då. Ja, Två projekt inom den gröna industrin i Västernorrland har lagts ner på kort tid. Det senaste är företaget Uniper på onsdag meddelar att bygget för, fabriken för förnybart flygbränsle i Långsel inte blir av. Men kanske det är så Alltså att man tar den här senaste som är 485 miljo miljoner år gammal då eh, mm. angående klimatet då. Ja. Man kanske ska skita i den frågan och, och satsa, inte så mycket på klimat utan mera på miljö. Det säger jag inte emot. Ja. Jag har ju alltid tyckt att det där med att offra miljön för klimatet skulle verka verkar vara en jävla... Man kan säga så här att miljöhygienen har fått stryka på foten ganska så grovt för de här klimatalibanerna. Mm, just. Mm. Så är det. Och det, det kanske inte var så jävla bra liksom. Och det kan man leda rätt ner till mentalhygien. Ja, <laughs> kan man göra. <laughs> ja. ja, det här med att skita i politiken är väl ingen bra grej tycker man från ja, Trump-sidan i alla fall. Och... Nej det är ju så. Ja. Och skit... jag menar, jag, du kan jag, skita jag... i politiken men politiken mm. skiter inte i dig till sist. För den går ut på att styra dig. Och den styrs i sin tur av ekonomi som i sin tur styrs av... Ja, det är bankerna i botten i alla fall va? Ja. Och som individ kommer man inte undan det här. Man kan inbilla sig själv och tro sig själv att jag sköter mitt lilla här och skapar min lilla bubbla. Min mm. lilla bubbla är alltid beroende av den här stora bubblan. Ja, men alltså och, och, så du och jag är väl full, fullvärdiga medlemmar i alla fall i den klubben? Ja, jag, så länge. Så länge. <här> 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 ja, vi har snart guldklocka i den. Ja, ja, ja. Nej, Det har vi redan fått. Eller det är 50 år. Ja, 10 ja, år har vi kommit. Ja, men snart i alla fall. Om tio år så har vi det. Då har vi guldklocka i det där. Ja, det är tio näst, ja, fan, nästa månad. Det är tio år sedan jag gick på en föreläsning. Ja, ja fint. Mm. Jaha, och eh, ja vad ska vi säga, Elon Musk hävdar att Joe Rogan ska ha en intervju med Donald Trump. och Då kan man väl säga då väl har vi nog kommit rätt långt. Ja, då behöver vi nog ta oss varvet runt. Mm. För Joe Rogan har tydligen... är Margarita Esprit och Santo. För två år sedan i en intervju med Lex Friedman så sa Rogan att han aldrig skulle intervjua Trump. Han trodde inte att Trump kunde ge ett ärligt svar. Mm. Så en del kan alltså förändras på bara två år? Alltså. Jag, jag svarade henne man kan ju inte vara en sämre människa än man kan ändra sig. Så så äh, äh. <laughs> ja. Ja. Och, och det gick ju det, det gick fort alltså, 180 grader. Det ja. mm. gick snabbt. Nästan planerat snabbt. Och... Eller oplanerat snabbt innan, alltså. Ja, precis. Stökigt när Netanyahu mm. låter frihetsberöva en amerikansk journalist. Det där kommer naturligtvis Sätta myror i huvudet på en annan amerikan. Alltså. Ja, vi kommer få höra mer om detta. Ja, det, det är helt säkert alltså. Ja, mm. Ja, det där är lite konstigt. Sen var det en, en tjej där som var lite stark i fingrarna såg jag. Ja, hon var hyfsat stark i armar och fingrar faktiskt. Hävdes ja. upp för en jättevägg där. vad hon ja. var glad om den. De såg för jävla glad ut. Mm. var glad att se Men Hon var så glad och nöjd. Ja. Det där är lite speciellt alltså. Och den här nästa delen här med, med Apple is hiding the encrypted overseas accounts. Och ja, det är ju konstigt alltså. De, de har inga problem med att bryta alla jävla Apple-telefoner som poliser och FBI ber dem utan de här presidentmördarna. Mm. Deras telefoner, ja, det är det är De är omöjliga tydligen. Och, och det är ju ja. så jävligt Man fan baxnar ju det här. Ja. är det faktiskt. Och man, man ser nästan att... Äh, ja, Apple och Google och... Mm, kanske det, kanske det. det är så i alla fall att om, om de gör... Om vi säger så här då. Att man märker att de är inblandade i det här. Exakt så att jag ja. Eller kan till och med kanske bevisa det. Tror du det kan vara så att man har tänkt i, i så fall så får man väl se det som en rätt så grov kränkning av den amerikanska konstitutionen. Mm. Då kan man säga så här, då ligger inte förstatligandet eh, särskilt långt borta. Det är ju så faktiskt. Mm. Mm. Då kan man nog säga faktiskt. Trots att USA är kapitalistens, kapitalismens högborg. Ja, men lite så. Här. Man och, kan man och, och faktiskt och tänka sig att nationalisera och är det så? lite. Så och, och Eftersom och inte de gör det här då, så, så måste man liksom skaffa någon som kan göra det. Ja, jag vet inte. Kanske den amerikanska militären har något att säga i den meningen. Jag vet inte. Mm men så länge har de varit påfallande tysta. Ja. Nästan misstänkt tyst ifrån dem faktiskt. Mm. Ja. New Sweden Monument i Delaware. Ja, mm. vad ska vi säga? Vi kan säga att 30 år senare så reste de med motsvarighet i Götla Bar, ja. Mindre. ja, det är ju konstigt att det blev så. Eller kanske inte så, så jävla konstigt. Så är det i alla fall. Ja. Delawaremonumentet är även kallad Kalmar Nyckelmonumentet och mm. Nya Sverige-monumentet. Ja. Kalmar -nyckel, ja. Ka, Nyckel var ett segelfartyg också. Alltså. Mm. Mm. Som tog svenskar till... Yes, i, ja. Israelisk eldgivning mot FN-positioner i Libanon, det har jag en känsla av är, är inte vad folk tror. Nej, det är som du skriver det här, vem gör vård egentligen i detta? Mm. Ja, vad gör FN till exempel? Det är det som är lite knäckefrågan här. I det. Ja. Mm. Mm. Vad har de har ju varit där länge. Ja. Vad gör de egentligen ens? <laughs> Upprätthåller konflikter. Ja det ser ju inte bättre ut alltså. Nej, faktiskt. Det, gör det faktiskt inte. Nej, det är ju jättekonstigt alltså. Det, det måste man ju säga. Och som sagt, USA tycker att det är konstigt med Gripen. Och, och, och Jag tog upp det här faktiskt i, i, i så mått då att eh, jag gjorde ett exempel av det där. Liksom, att, mm. Det är inte så skitsvårt att hitta det, men det är bara att söka. Jas, en historia med kraschlandningar och muter alltså. Och mm. Som sagt... Konstigt. Sydafrika, Tjeckien, Ungern, Thailand och snart också i Brasilien. Och sen, nu finns det i Brasilien. Då. Ja, det är ju konstigt. Undrar om det, det finns mutor på många ställen. Ja, men, ja. Det är nästan som man man funderar på om inte de där affärerna har gjorts just för att det ska kunna visas. Här. Mm. Typ nu. Ja, men jag tror att det är så faktiskt. Jag tror att det var så när, när man köpte in de här ubåtsjaktflygplanen. Så jag tror att de är ute då också faktiskt. De här kaserna man hade. Helt omöjligt är det nog inte. Nej, nej inte helt omöjligt. Nej. Det kan jag tänka mig. Mm. Ja, det är väldigt konstigt hur mycket som är annorlunda i förhållande till vad folk i allmänhet uppfattar det som. Och flera öar kan tas över av Försvarsmakten. I skärgården då tas tillbaka med att läget i världen försämras. då det var ju en fast kustladdning där en gång till. Tvingas bofasta bort och, och, och liknande situationer finns på flera öar. Jag tror inte det är de enda öarna man ska vara ärlig. Jag tror någon jävel, mm. nej, ja, jag ska inte säga till Kristina Stenbeck men ändå alltså. Mm. Grävde, inte hon en jävl, grävde inte hon en jävligt djup källare var det det en gång. Det har jag ingen aning om men jag det är ju då säkert. som Du säger ja, jag tror det. Mm. Ja, Du brukar ah. tro ja. det. Ja, och Enligt Försvarsmakten skulle även privat heter kunna tas i anspråk ja Jag tror det bara var ett Ersta batteri på Söderhamn visar sig. Att det var ett hel, en hel ledningscentral också. Ja inte nog med det Ove Norberg. Eh, det är o, oh, just i, i den delen av skärgården. så kan man säga att det är så in i helvete mycket mer hål i, i öarna. Så att det är nog helt otroligt alltså. Man... man man, man, man då, och, Alltså, och då, jag har ändå jobbat lite som vaktchef och sånt där. Ja, på Muske och på Berga då. Och... Det var inte ens i närheten av att man kom in i alla utrymmen om man säger som så, fast man borde det, mm. det, det. Det är så alltså. Det är nog jävla mycket grävt alltså. Det är helt garanterat. Och, och, och det är inte alls äh, a, allt som finns redovisat. Så långt kan man i alla fall konstatera. Mm. Och, och det här äh, stora vika där alltså. De spelade ju in den här, vad hette den här filmen nu då? Ja, om att amerikanska presidenter blev kidnappad här i Sverige. och besök, en svensk film. Och... jo men den är... Eh, Opus tror jag Ja, och... Eh, ja, det är alltså jätte, jätte, jättemycket konstiga... konstig miljö liksom. Man har suddat med whitewashing något så ända in i helvete alltså. På Södertörn där. Det är helt otroligt. Det får man säga. Och på säger att kriminella försöker påverka och infiltrera politiska partier. Ja, det kan man väl säga. Och vem, ligger, vem ligger bakom de här kriminella och vem ligger bakom de politiska partierna? Tänk vara var samma. Ja. Vad sa du nu det sista? Jag ja, det är samma part bakom både det kriminella mc-gäng och, och, och ja. politiska partier. så det är liksom Igen, ja, alltså det, det är det som jag sa, det ju det sista myset också. Jag kommer att tänka på den mm. danska serien Svarta Svanen. Ja. Ja. ja, ett kriminellt gäng i skinnpaj då. Och... Mm. Ja. Ett, ett, i, I finare kläder. Ja, men så ja. Ja, stridsbåts behöver vi väl inte prata så mycket om. Nej, tack. Ja. Och eh, riksbankschefen eh, gör sig själv till åtlöje och säger vi kan inte hindra, förhindra klimatkrisen, men den kan påverka räntan. Ja, ja jag vet inte, jag. Han måste trivas med sitt jobb. Jag hoppas han har en bra förklaring. Ja, nu, har vi, nu, nu, nu har jag redan tagit det där en gång, vad som driver vad i det här. Och, och räntekomponentens närvaro för ja, så att säga, valutans existens. Ja, den gör vad den gör med utvecklingsriktningen. Det går inte att komma ifrån. Va? Och sen gäller det att klä in det här i funktionsmässig kosmetika. Och hålla sig Sminkare, med ol ol olika begrepp sådär. Mm, just. Det krävs och, mer det... pengar för att försörja skulderna som kommer med pengarna. och Då krävs det prishöjningar för att suga upp de här pengarna. Mm. Och då kallar man det för att eh, ja, det blir mer pengar så då minskar köpkraften. Ja, men det är ju inte det. Det här är ju en baklängesmekanisk funktion i sammanhanget till vad folk upp... i sammanhanget till vad folk uppfattar det som. Mm. De uppfattar det åt andra hållet. Just. Och amerikanerna kommer få det på det sättet tills det här. Ja, det verkar kunna ta riktigt lång tid där alltså. Och det har ju visst... Mm. Fast det ska det nog inte göra då. Igen, det Men så kan man säga så här också att vi har ju en, en visivel situation, Jag det har jag ju sagt hela tiden, att vi liksom är världsledande i den delen. Världsledarskapet är ju mycket det här, det är ju mer en monetär mekanik. Vi liksom. tycker det är konstigt. Fast när vi tänker efter, jag har ju haft gäldstugor. Vi var sista eh, man på ja, perrongen då eller vad man ska säga. Eh, och, och vi har evig privatskuldsättning och eh, offentliga myndigheter som Kronofogen driver in skulder för allt till ja, enskilda vinstmaximeringsintressen alltså, och så vidare och så vidare och så vidare. Och, så det är det lättare för oss svenskar att förstå att det här är ju liksom ett så jävla tokdumt system så det liknar ju ingenting alltså. Och, och det har man ju inte i USA, där har man ju liksom att det. Nej, nej Alltså det, det är för dem som för oss, vi är alla lättast att känna oss själva. Ja. Och vi svenskar uppvuxna i, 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 runt kärnan av den djupa staten det, det sätter sina spår. Ja. Jänkarna uppvuxna på ett annat sätt, det sätter sina spår. Mm. Men alla är märkta av den djupa statens framfart och, och närvaro runt hela jävla planeten. Det, det är helt säkert. Ja. Och i botten så är det ju bara ja allting grundas helt enkelt i filosofisk materialism. Så ja. länge den är ledstjärnan för för många människor så blir det stökigt och pökigt på mm, mm, jorden den där typen ja. ja, det är som det är alltså. Det är ju så att det, det är allt snabbare ut, ett snabbare utflöde av betalningsmedel ur den mm. reumvärdeförädlande produktionen. Mm. Samtidigt som du har befolkningar som är helt inriktade på att roffa åt sig så mycket som möjligt av en krympande mängd. Ja. Va, va, hur kan det bli då? Fred, ja. lugn och ro och harmoni. Nej. Ja, nej, det kan inte bli det. det blir ju och inte, som ja. sagt Ryssland uppmanar Brics partners att skapa ett alternativ till Internationella valutafonden. Ja det tror fan det De har nog inte glömt bort vara sedan eller Världsbanken nu när de kör igång nya betalsystem och valutor. Och... Nej, ja. kan man säga. Faktiskt. De har nog inte glömt något. Där. Nej, det tror jag inte. Nej. Faktiskt. Faktiskt. Och, och toppchefer i Kinda kommun tvingas avgå efter visselblåsning. Och då... Ja, vad ska man säga? Och tillfälligt också. De, ja. Det börjar med att de stängs av i månad Jag är inte ja, ja. säker på de kommer tillbaka. Man ska det vara är inte jag heller. Nej. Nej. Det gäller hur upphandlingar har gått till. Häpnadsväckande. Ja, mm. alltså. Kan det vara korruption? Ja, kan det vara pickbacks? Kan det vara ja. noter? Kan, ja. kan det vara en Kan det vara ja. ishallar och spinnmaterial? Nej, det kanske inte är det, men nej. Ja, vi får läsa Aha, ja, det vet inte den var Kinda kommunen fan ligger i. Nej, Jag trodde det var nere hos dig. Mariestad och sånt där. Nyheter Öst säger de när Det måste vara på östkusten någonstans. någonstans. Nej, jag har ingen aning. Ja, skitsamma. Ja. Det kan man ta reda på om man har höst. Det, det ser ungefär likadant ut i de flesta kommuner misstänker jag i det här landet ändå. Så. Ja, det, det kan jag tro också. Ja, Jag Faktiskt. hoppas jag fel men det ja jag Larry Stilverstein, jag scrollar neråt här alltså. Vi har inte evigheter på oss här. Så det... eh, ja, och, och det, det är ju som ganska kända grejer. Mm. Och ja, Byggnad 7 är väl det som är speciellt. Och Ljungaverk då. Mm. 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 SKF storsatsar i junga, Måste ju vara jätteroligt för Investor att behöva kliva bakåt i historien med sådana jävla steg liksom. Kanske det är så illa ändå. Det är så nej, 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 okej. Alltså så. Jag håller med. Alltså, det... Men enligt den gamla skolans... Man kan väl säga att deras förfäder, de vrider sig <laughs> nog ja, ja. Det är inte omöjligt. Nej, precis, alltså. Men det kanske är lite lättare för dagens generation. Ove Norberg, han tycker svensk kemiindustris vagga pratar man om på Wikipedia. Och... Och om gunga verkar alltså, Djävulens kemister var det någon som nämnde, det var jag det. Och, och med eh, tanke på den mängd salpeter som framställs på platsen skulle man kunna tro att det var kemisterna i Ljungaverk som man åsyftade. Jag kan inte värja mig från tanken att salpetersyra kan vara något man påträffar i helvete med visst säkerhet. Ja, det kan man nog jävla säga alltså. Det finns nog hela ja. sju av och sånt där ja, man kan bo där. Ja, det finns nog svavelsyra också. Det är inte alls möjligt. Vitrioliskt. Mm. Mycket så. Jaha, och sen kommer vi till Reza Shah Pahlavi i anledning av att Exiled Crown Prince of Iran Reza Pahlavi says he's ready to lead transitional government towards democracy in Iran. Och, och det här är ju lite... Udda kan man säga. Alltså, det här är en lång jävla. Så alltså, Det är, är, är vikten alltså. Och den är engelska vikten då. Och, och... Ja. Den som inte ser kopplingarna till Sverige efter det där. Den måste gå. Sättas i skolbänken igen alltså. På en synundersökning till att börja med. Ja men sådär kanske. Och vi ska inte läsa upp. Hela den där. Nej det ska du inte för nu börjar jag bli bra och nu. Den ja, här. Du kan väl gå på möte då. Så. Ja men då gör jag, jag det. På, vet du. Jag for, går och publiken. Fortsä, fortsätter jag en stund här. Och det så. Jag kommer man, tillbaks. Vi, vi kan, jag tar det här som sagt. Eh, till skillnad från britterna och sovjeterna då. Det var britterna och sovjeterna som, som eh, tog sig in i Iran där då. Det här är, ja, det är för länge sen kan vi säga, men vi kan säga så här, om vi en lite mer kopplande del i det här. På tröskeln till andra världskriget var Tyskland Irans största allierade och handelspartner. Tyskarna gick med på, sa en stålfabrik som man hade eftertraktat och eh, tyskarna i sin tur köpte väl... Hur var det där? Marmalmen? Ja, det var det va? Så var det just det. Här. Det är konstigt. ja, mm. Den iranska malmen, var den lika god? Det vet inte jag, men det kanske den var. Mm. Och. och och ansåg vara en förutsättning för framsteg och modernitet. Det började bilda starkare allians när Iran började hjälpa axelstycken. och axelmakterna och Adolf Hitlers kabinett förklarade iranier vara immuna mot Nürnberglagarna eftersom de ansåg vara det enda folket, förutom tyskar, som var rena arier. År 1939 försåg Hitler Iran med deras tyska vetenskapliga bibliotek som innehöll över 7500 böcker om eugenik och var den kom ifrån det har vi faktiskt en aning om. Ja, För att övertyga perserna om släktskapet mellan tyskar och perser de moderna arierna och de gamla ariorna i olika pronazistiska publikationer och föreläsningar och talceremonier drogs paralleller mellan shahen och Hitler och beröm gavs, gavs till karisma och dygden hos Führerprincipen. Och, och, ja, som sagt, och sen i det här då så finns det ju då det, ja iranska gendarmeriet. Det är ju en riktig speciell grej. och, och I det här iranska gendarmeriet finns det en kille som vi har pratat om på föreläsningen, en gubbe, då som det Carl Petersen. alltså och, och... Ja, det där är... Det är spionfabriken tror jag tror den heter, den föreläsningen. Och under 1800-talet var militär modernisering en ständig uppdagenhet av iranska reformatörer, reformatorer. Eh, och Historien om Khayar-perioden är full av försök att skapa en stående armé efter europeisk modell. I ett försök att utveckla tillräcklig militär styrka för att försvara sig med sina yttre fi fiender valde perserna att Sverige skulle få uppdraget att säkra sina handelsvägar och ena landet. Eh, ja, perserna väljer den svenska polisstyrkan som ett neutralt val mellan Storbritannien och Ryssland. På grund av att... Mitt som för tusen år sedan. Ja, men så alltså. På grund av att europeiska nationer driver mycket av iranska tjänster trodde många iranier att deras härskare var beroende av utländska intressen. Ja, senare sa ju den efterkommande shahen att han ville väl inte ha mer makt än vad den svenska kungen hade ja. Resa, mo, ja, Mohammed resa på alla av er då. På grund av bristande reformer av den iranska regeringens tjänster under Qaida-perioden i slutet på 1800-talet mm. hade den iranska militären och polisen otillräcklig modernisering. Amerikanska skattmästaren, general William Morgan Schuster föreslog skapandet av ett finansgendarmeri för säkerhetsskull. Förslaget Förslaget togs av maj listens 6 juli 11 tillsammans med lanseringen av regeringsgendarmeriet. Jag undrar om det var svenskar, men svenskar hade väl ingen aning om banker och sånt där på den tiden? Va? Nej. Nej. Den 15 augusti 11 fick den svenska majoren Harald Hjalmarsson rang av general och sattes i befäl över det persiska gendarmeriet. Många andra officerare, ofta rekryterade från svenska adeln, konstigt va? Skulle komma att följa Hjalmarssons fotspår. Och under det första världskriget hjälpte det svenska gendarmeriets officerare som liksom de flesta av de iranska intelligenserna och konstitutionalisterna var sympatiska mot Tyskland, centralmakterna. Vid ett tillfälle på hösten 15 tog de kontrollen över Shiraz med tysktränande provinsguvernören Mehdi eh, Koli Mochber Salthana ja. ja Ja precis. <laughs> Statskuppen 21 tog, slog krigsmeddelandet resakan samman de två livskraftiga militära styrkorna som fanns i Iran vid den tiden. Det vill säga Kossak-divisionen och Jeanne att, att skapa den moderna iranska nationella armén. Mm. Men det var ju skönt det där att svenskarna bara släppte allt det där och gick därifrån. Då. Ja, det var ju sjukt ja. Men det är ju så man gör när man är neutral, Mm. Upplösningen av mm. det svenska gendarmeriet skulle kraftigt draga kajörmonarkin och, och, och med den svenska werselska brigaden. De är kända för att släppa oss så där lätt, alltså lättvindigt. Som det, det enda kvarvarande arméförbandet underlättade i hög grad resa kupp 21. Hjalmarsson skulle återvända till Sverige och ta kommandot över det frivilliga svenska brigaden som tjänstgjorde på den vita sidan i det finska inbördeskriget. Ja, En annan officer, det Karlberg, blir senare Sveriges ambassadör i Iran och en förtrogen till Mohammed Mossadegh. Jaha, ja, inte ens under Mossadegh alltså. Det var konstigt alltså. Ja, och, och... Väldigt jävligt konstigt alltså. Jättegård. Allting verkar konstigt alltså. Och, och som sagt, här finns ju den här anmärkningsvärda officerare där. ja, Karl Petersen ja. Han var ju konstig. Alltså. Han, mm. han hade väl lite med Stella Polaris att göra också den där löken. Oh. Oh. Ja det är han ja. Det är han ja. Mm. Det kan man ju säga alltså. Blev underlöjtnant och så vidare. Så där. Och Peter Schen var majorinstruktör i persiska generalmoniet från 11 till 13 och deltog i på Gallipolifälttåget 15. Samma år kapten i svenska armén och gjorde certifikat. Peter Steen deltog i det finska inbördeskriget. 18 som löjtnant i Vita gardet. Alltså. Ja. Och sen var han attaché i Warszawa 1920. Vad är kommissionen för utbyte av grekiska och turkiska befolkningar? Från 23 till 25. Jaha... Bulgariska flyktingkommissionen 26-28 i Syrien, 29, Nationernas förbund, gränskontrollkommission i Syrien och Iran 32. 32 befordrade han till major i svenska armén. Han var avdelningschef för internationella Röda korset i Paris 21-37. Vilken kort tid! Generalsekreterare, ja. Ja, kungliga Svenska Aeroklubben och, och legationsrådgivare i Berlin och arbetar vid B-avdelningen i utrikesministeriet från 39 till 40. Schen var chef för underrättelsetjänsten C-byrån 40 till 46. Och 44 ledande svenska sidan av Operation Han verkar vara jätteinblandad i mycket saker där. Här, ja. ja. Han har med en del under sitt liv. Och Djupt engagerad. Ja, ja är och sen Törneman, Algo Törneman, livgardist vad har jag för mig. Ingen ja. ja, aning. Jag tror det. Under kriget hade Peter och hans kollega Algot Törneman organiserat vapen, privat vapenhandel. De hade sålt vapen via en privat firma, Skandia stål, till den norska och danska motståndsrörelsen. Ni vet de där som satt i, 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 i Sverige och, och, och liksom, skötte det där via telefon. Ja. Mm. Efter kriget flyttade Petersen till Schweiz. Ja, där fanns väl han också, va? den här uh, kryptologiska... Han uh, med uh, släktingen där och, och ja, Hagelin i alla fall Dagmar. Mm. Mm. Ja, oh, Jävla konstigt alltså. Och han representerade representerar Scandia, Skandiastål. Han blir major i reserv i Bergslagens 45 och löjtnant 47. Pettersson tjänstgjorde senare som generalsekreterare för internationella Road Transport Union i Genève. Ja, jag vet inte. Hörru. Det finns ingen svensk inblandning någonstans som jag ser det. Finns den så är den extremt blygsam alltså. Mm. Mm. Så har ja. det varit genom Och konkurs i Northvolt-dottern vittnar om sjuk mamma i affärsvärlden. Du, jag vet ja. inte vad jag ska säga om den här. Det är nog helt otroligt vilken konstig artikel. Faktiskt. Jag har inte läst artikeln. Men... ja, men det var väl märkligt skriver jag. Vad kan det möjligen tänkas bli för konsekvenser? För det inte kan väl Kina tänkas ha planerat det här tillsammans med punkt, punkt, punkt. Och då var det där flygbolaget va? Eller jag säger flygplatsen. Mm. Midlanda till exempel. Mm. Ja. och han var, Det här är ju idag, igår. Så, så, så då kan man väl säga så här. Då, då känns det ju som att det föreligger en viss risk för eh, att han inte behöver vara så orolig. För det, man kommer till slutsatserna här då är, är ju något anmärkningsvärt alltså. Och, Ja, ett dotterbolag i konkurs och chefen för fabriken i Skellefteå slutar. Dramatiken på Northvolt fortsätter. För att förstå vad som händer framåt kan man blicka både bakåt och österut. Bakåt i Harald Mix blandade historik och österut till Kinas batteriet eh, Kattel. Ja, och så bjuder vi på ett litet teaterstycke. Ja, att Northvolt nu sätter ett av 20 dotterbolag och konkurs i konkurs ett kvitto på att affärsvärldens tidigare slutsats blivit ännu mer, eller blivit ännu mer sannolik, nämligen att det är troligast med konkurs för Northvolt. Ja, eller så köper någon upp det. Ja... Ja, Följ... men man köper Ja, Följande slutsatser är också uppenbara. Lokala småföretagare kommer att förlora miljardbelopp. Seriösa entreprenörers hela livsverk förstörs för att de litar på Peter Karlsson. Konkursen löser inte Northvolts skuldproblem. Minst 95 procent av skulderna återstår att hantera efter det här dotterbolagskonkursen. Räkna med att den sista spillran av god samarbetsanda mellan Northvolt och dess leverantörer nu definitivt är borta. Ingen kan längre inbjuda sig att något är ett bolag som gör rätt för sig. Nu börjar det upp vara uppenbart för de mest naiva att något Northvolt har en ledning som formar med osanning och bryter mot alla upptänkliga löften mot alla upptänkliga intressenter. Även om vi för stunden bortser från den moraliska dimensionen så är ovanstående punkter av högsta relevans för att förstå vad som kommer att hända härnäst. Alla branscher är förtroendebranscher. Det blir extra tydligt när en organisation är i kris. När Affärsvärlden varnade för konkurs i september redogjorde vi för varför kombinationen finansiell kris och förtroendekris är extra, extra giftig. Här är ett axplock av effekter. Leverantörer börjar betala betalt i för förskott. Kunderna kräver rabatter när man inte längre kan lita på garantier och andra löften. Ledningen går inte längre att lita på eftersom det i kris ses som en existentiellt nödvändig grej att fara med osanning för att skydda sin egen rygg eller bolagets överlevnad. Anställda förlorar förtroende för ledningen och ofta blame game-köret mellan olika avdelningar eller orter. Konkurrenterna rycker i de bästa. Fångarnas dilemman av olika grupper, nya finansiärer, befintliga ägare, långivare olika, med olika prioritet slås som en snabbt krympande paj. Slutsatsen är att en bolag hamnar i djup kris så blir det oftast självförstärkande. Kassaflödet blir ännu sämre och tidigare goda affärsmarsch blir till arga antagonister. Apropå motsättningar så undrar man lite över logiken bakom att kostnadsbesparingar Det rimmar ju inte riktigt med Northvolts andra överlevnadsfråga, produktionen. Varför skär Northvolt ner mest där produktionen ligger samtidigt som huvudkontoren och, och utlandsatsningarna kommer lindrigare undan? Eller har jag missat kommunikationen från Northvolt om stora neddragningar? i Tyskland och Canada? Där bränner ju bolaget många miljarder samtidigt som verksamheten ligger allra längst från produktionen. Northvolt har däremot meddelade att man varslar 25% av personalstyrkan i Sverige, totalt 600 personer. Fabriken i Skellefteå drabbas extra hårt, här varslas 29% av 3500. Däremot skonar man staberna på huvudkontoret i Stockholm, där endast 22% av de 900 anställda varslas. Allra hårdast drabbas Västerås, där 36% av 1100 varslas. Det överraskar lite eftersom det är enligt uppgift i affärsvärlden och andra är just Northvolt småskaliga testanläggningar i Västerås som lyckas producera många av de produkter som Northvolt trots allt lyckas leverera till kund. Och jag har en arbetshypotes över hur Northvolt lyckas få tilltänkta kunder att skriva på en bindande årsför för 500 miljarder kronor. Nedan följer en liten teaterpjäs som, till, som tillspetsas beskriver en fiktiv förhandling mellan en biltillverkare, exempelvis BMW. Då. Och sen är förhandling mellan toppchef på Northvolt och en tilltänkt kund. Kunden säger “Stämmer det att Northvolt ska tillverka världens grönaste och bästa el elbilsbatterier. Northvolt garanterat! Om ni berättar vad ni behöver så ser vi till att leverera detta inom ett par år”. Ja, oj, det låter fantastiskt! Här är en kravlista över våra specifikationer. Det är 20 stycken olika parametrar är ingen om dem någonsin får avvika mer än 0,0001% från våra tekniska spesar eller krav. Då. Eftersom det är en chanstagning att jobba med nya aktörer aktör som Northvolt så måste vi få extra låga priser som anges här. Northvolt, inga problem. Vi kan leverera detta om vi får en bindande order på 2 miljarder euro. Men Northvolt har ju ingen historik. Hur ska ni klara det här? Vad, vad händer om, vi, om ni inte kan leverera enligt våra krav? Northvolt, inga problem. Och om vi inte kan leverera precis vad ni efterfrågar så innebär avtalet inga skyldigheter. Kund. Ah, det här låter ju lite för good to be true. Liksom. Eh, vad har ni att förlora? Om ni skriver på order nu så kommer ni få jättebra PR för ert ESG-samarbete, alltså hållbarhet och grön omställning. Kunden svarar ja det vore rätt bra att kunna kasta ut ett köttben åt alla de där de ESG-aktivisterna som jagar oss. Men kan ni verkligen lova att det här kommer att fungera? Inga problem, svarar Norsvold. Du tror väl inte att toppinvesterare som Goldman Sachs, Kristina Stenbeck, Norrsken och andra har gått in utan att göra sin hemläxa? Kunden. Men er affärsplan har ju också extremt behov av offentligt stöd för infrastruktur och energi. Eh, Northvolt svarar inga problem, alla politi politiker vill få bra PR att, genom att hjälpa oss. Statliga energietten Vattenfall har investerat precis som hela svenska folket på pensionsfonder, av fonderna 1-4. Mm. Okej, okay, vi säger så, svarar kunden. Vi tecknar en order på 2 miljarder euro. På ett villkor att, att vi inte tar någon risk och att vi får gratis PR inom ESG nu direkt. Alltså. Men förresten, är ni fullt finansierade? Inga problem, svarar Northvolt. Vi har en solid orderbok som gör att vi får gröna lånelöften från bankerna. Redo. Ja. Sensmoralen i pjäsen är att ordboken inte är så värdefull om den bygger på att Northvolt ska leverera svårproducerade batterier till Rea pris. En annan sens moral är att hela Northvolt är byggt på ett slags teaterspel. Eh, om den här arbetshypotesen stämmer alltså. Eh, Northvolt låtsas erbjuda gröna batterier och kunderna låtsas lägga en order. På så vis kan båda låtsas vara gröna och innovativa. Northvolt får in grön finansiering och kunderna får grön PR och en gratis option att köpa billiga batterier om Northvolt, inte skulle, lyck om Northvolt skulle lyckas. Och, ja globalisering. Kinas skuldproblem är en västanfläkt mot vår industris. Något som inte är teater eller på låtsas är Kinas dominans inom batterier. I en krönika veckan tog affärsvärlden upp kinesiska biljätten BYD som Bland annat också är världens näst största tillverkare av elbilsbatterier. Men allra största är kinesiska Kattel med nära 40 av världsmarknaden för laddningsbara batterier. Norska oljefondens vd Nikolaj Tangen har eh, nyligen i sin podcast av Kattels grundare Robin Zeng. Ett vanligt kinesiskt namn. Det låter ungefär som Jack Ma eller Josef Tsai eller så där. Ja, Det är intressant, imponerande och inte så lite skrämmande. Robin Säng är doktor i fysik som 1999 grundade det som idag är Kattel. Kvalitetsfokus, kunnet och inte minst spetskompetens inom elektrokemi är återkommande teman när Robin Säng beskriver arbetet bakom framgångarna. Idag har Kattel 20 000 anställda inom R&D. Två tredjedelar av alla internationellt citerade forskningsrapporter om batteriteknik kommer från Kina. Kattel anser sig inte ha några relevanta konkurrenter i EU eller USA detta eftersom dessa enligt honom har fel produktionsdesign, fel produktionsprocesser och allmänt saknar tillräckliga, kun tillräckliga kunskaper om materialkemin hela vägen från gruva till färdig produkt. För att inte tala om livscykeln därefter. Det var ju i alla fall inget överbetyg. Ord och inga visor alltså. <laughs> <laughs> när när Tang frågar vad USA och EU ska göra för att kunna konkurrera med Kina inom batteri så blir svaret Ja, start from education som jag sa från början här idag. Att, och vi kommer sluta med det också. Det är skolbänkarna alltså som gäller. Det, det vet jag inte om det blir stor risk eller möjlighet att det blir marknadsledande. Däremot låter det som att det kommer hit en massa kineser och de har ju öppnat kontor där på Midlanda och, och sen var det ju det här andra då med den här PTL och det här med logistikparken där, så alltså själva logistiken för alla de här varuflödena. Det verkar ju som att de är lite på hugget där. Jag kan ju faktiskt säga så. Tyvärr låter det övertygande och i så fall har Kina ungefär 20-30 års försprång inom batterier, kanske ännu mer. Kattur håller just nu på att gå från feltoleranser som räknas i miljondelar eh, parts per million till miljarddelar parts per billion. Tangenus avslutar intervjun med att konstatera I'm pretty happy, I'm not your competitor. Och kanske var chefen för Northvolts fabrik i Skellefteå desto mer olycklig över den saken. Ja, igår, onsdag, framkom i alla fall att fabrikschefen Mark Duchessne lämnar sin post med underbar verkan. I somras berättade Mark Duchessne öppenhjärtigt för Dagens Industri om problemen han mötte när han började sommaren 23. Att göra ett batteri handlar inte om att tillverka olika delar som sen skruvas ihop, förklarar han, fabrikschefen. för Det Det är en process där varje del måste fungera för att nästa del ska fungera. Det riktigt svåra är att få alla delarna att fungera tillsammans. De enskilda problemen kan vi lösa ett i taget, men att synkronisera det här, det, det är svårt. Alltså, Peter Karlssons medgrundare Paulus Cerrutti har alltid hållit sig i bakgrunden, men på Northvolts hemsida finns en historisk exposé över bolagets resa från starten 6. Just det. det var val då, förresten, i USA. Kommer ni det? Mm. I en av filmerna uppvisar ja, Paolo Serrutti tecken på klarsyn. När det gäller kompetens inom batteritillverkning i Europa tyvärr en öken. Mm. Alltså man ska, jag ska inte säga att de har byggt det här för att kineserna ska ta det. Det, det vore ju för av mig att påstå det. Alltså, men jag har ju ändå på något vis antytt att det skulle... Men det ser vara. ändå ut så. Ja. <laughs> det kan inte säga att det är så, men det ser fan ut så. Ja, men jag kan säga så här. Det är inte, när jag lanserade de här grejerna i, i snävare kretsar så var det, inte, det var inte alla som tyckte att det var helt självklart. Alltså. Nej. Mm. Mm. Men de kanske vill ha en båt på kaj, till kaj också, inte vet jag liksom. Ja, eh, då får de in hamnavgifterna i Sundsvalls stad. Och så där, så det är bra. Mm. Ja, om krig är relevant, li relevant likt så går mina tankar till polska kavalleris försök att 39 stoppa tyska pansarvagnar. Eh, den som både saknar, den som saknar både, sa både effektiva förmågor och dugliga generaler vinner sällan krig oavsett hur ädla motiven är. alltså. Och att västerländska företag inte klarar av att producera viktiga produkter som batterier är djupt oroväckande. Men det är inte ett specifikt svenskt problem som lilla, som lilla Sverige kan lösa genom att låta nå att folk elda upp ännu fler miljarder, tvärtom. Marknadsekonomi skapar väl, som tack vare att resurser fördelas ut utifrån en slags lärandeprocess. Eller kan man ju säga så här, antingen är det här då strategiskt kritiska produkter, ungefär som pappersmassa är och, och, Eller skog, skogsindustrin. Och här det, det är frågan om hur mycket det där som ska ligga i enskilda vinstmaximeringshänder. Det kanske man ska tänka på. här alltså. men i alla fall För Northvolts mm. direkt offer är kras kraschen en eh, katastrof. alltså och, Ja, och svenska skattebetalare kommer inte plocka upp notan. för vanskötsel alltså. Och ja, Förutom sitt misslyckande fabriksbygge har Northvolt inte bidragit märkbart till vare sig BNP eller lägre koldioxidutsläpp. Men nu kanske man kan konstatera då att om klimatbluffen är en bluff... liksom. Mm. Ja då blir ju hela frågan lite konstig. Men menar, det är fortfarande, kan ju be vi behöver ju batterier, alltså, högre verkningsgrad på batterierna är ju aldrig fel. Alltså. Nej, och men, då kommer nej. något konstigt. så här, Förbluffande för nog så träffar jag fortfarande människor som tror att riskkapitalisten Harald Mix ska, kan rädda något Northvolt undan konkurs. Jag, jag skulle man ser det så här att Harald Mix har nog gjort det här med syfte att skapa den här situationen, just den här situationen till och med. Så mm. skulle jag säga. Det... Och, det var nog inte hans idé helt och hållet. Nej, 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 nej. Men, uh, och, och, och det här kan man glömma. Man mix var mångmiljardär eller, eller, eller mångmiljardär. Men har han råd att lägga så många miljarder på att rädda folk? när det i praktiken bara innebär att man ger pengarna till diverse banker så att de slipper göra fullt så stora kreditförluster på sina dåliga lån? I saken hör alltså att Mix och hans riskkapitalbolag Altor förmodligen har riskfinansbranschens högsta tolerans för att acceptera stora förluster, särskilt när det gäller andras pengar. Nimbus och Relacom är två exempel där Aalto drev igenom stora felinvesteringar som sedan ledde till bankrutt med stora förluster för övriga finansiärer. Det värsta exemplet är dock OV Banker, Danmarks största börskandal i modern tid. 2014 noterade Aalto sitt portföljbolag OV Banker som då var världens största leverantör av fartygsbränsle. Samma år gick OV Banker i konkurs. Altor ryckte på axlarna och tog inget ansvar. Den röda tråden när man pratar med PE, alltså Price Equity, eller pri avkastning kan man säga, branschkunniga personer är att Altor har en mer sorglös inställning till risk jämfört med de andra stora riskkapitalhusen. Bland världens, bland andra journalister är det många som beklagar sig över att affärsvärlden är för kritiska mot Northvolt och Peter Karlsson. Jag har svårt att förstå den ståndpunkten. Det är inte kritiska artiklar som har gjort, gjort att Northvolt bryter alla sina löften. Det är snarare bristen på kritiska artiklar för några år sedan som gjorde att Northvolt lyckades ta sig in och förstöra runt 100 miljarder kronor av andras pengar. Eh, det här är direkt stötande för oss som tror på företagande som en positiv kraft för mänsklig utveckling. Företagare som Peter Karlsson släpar ju de ädla intressena i smutsen. Kritiken ligger inte i att Northvolt misslyckas, tvärtom. Den ligger ju i Företagandets skäl att ta risk och våga prova saker eh, som inte lyckas. Eh, Northvolt brev, brev till leverantören efter konkursen. Eh, vi beklagar. Ja, kritiken är att, att de som utgav sig för att vara goda människor och klimatets frälsare nu visar sig att vara motsatsen. Gröna charlataner som raserar livet för hårt arbetande småföretagare. Vi ser en sällsynt kombination av feghet och fräckhet. Fräckheten av Peter Karlsson att begära skattebetalarna ska betala eh, efter att han själv har sålt Northvoltaktier för 200 miljoner kronor i Dagens Industri. Fegheten i att inte våga möta sina ofter, ansikte mot ansikte. Peter Karlsson hade inte ens, chan, eh, inte ens ansändigheten att underteckna kondoleansbrevet från Northvolt till de lurade leverantörerna. Ja, det där var väl ord och inga visor? Va? Hmm. Det, det är väl liksom eh, hårt så räcker. Vill jag påstå. Jag. Ja. ja. Som sagt, och att det är som upplagt då för den kinesiska entrén som inte direkt är så där väl... Utan, ja, det är ju vad det är, liksom. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, jag vet inte. Vi har ju kommit en bit på väg idag på 2.20 i alla fall. Och jag vet inte vad vi, är det något du tycker jag, vi är nödgade? Av. Nej, det är så jag alltså. Nej, jag har kollat igenom det så. Nej. Nej. Det är så det är, Faktiskt. Ja. Faktiskt. Och Martin hade väl en sväng där med smarta elmätare på Ja det var ju lite konstigt alltså. Mm. Och det här är ju jättebra ja, är att folk, jag... folk uppmärksammar det här. Faktiskt. Jag och, och... På. Ja. Ja. Ja och en otrolig, otrolig orkan, i den här Milton. Och konstigt alltså. MSB släpper ny broschyr, varnar för ökad risk för kärnvapenkrig. Allvarliga hot hänger över Sverige. Ja. Det var ju konstigt det där med kärnvapen. Alltså, det är inte lika farligt som förr i alla fall. Det var inte. Nej, det har blivit mindre farligt. Ja, farlighetsgraden har avtagit. Ja, utvecklingen har gått framåt. Mm. Nu kommer... Norska det. Kunga, köper en kista för 20 miljoner. Ja. Popularitetstävlingen fortsätter där borta. Ja, precis alltså. Och FBI tas med satellit. Nu finns det bilder på FBI med satellittelefoner under. Den här 6 januari-incidenten mm. ibland publiken där, det är ju konstigt. Ja, minst man. Det... Ja, och, och tänka alltså sig att de som undersökte det här inte hittade det här. Ja, <gör> ju folk sitter ju i fängelse allt möjligt. Ja, det är konstigt alltså. Ja, nej, det är det och, och Biden säger att uh, vi, vi kan kontrollera vädret och det det är ju löjligt. Vi måste ju stoppa det. Så säger han. Och, och, och så är Brennan. Han, han, han säger att ja, vi kan definitivt kontrollera vädret. Uh. Ja, så han för några år sedan. Typ. Ja, visst. Alltså. Mm. Ja, ja, jag vet inte. Det kanske betyder något. Det kanske det. Mm. Sen var det lite roligt tyckte jag att Trumps advokat stod i kongressen nu och visade hur media har burit mm. Med de här klassiska mm. uttalandena. Ja, och det finns fina människor på bägge sidor och allt sånt där. Han visar ju hela klippen här nu och så visar han vilken mm. del som media har blivit. Ja men så. Ja. ja. så Och jag tycker många som tittar på det där och tyckte Trump var dum och hej och fan skäms på er. i Ja. Hopplösa alltså. mm. ja. Mm. Ja. att Ja. Ja. Men det sagt: på. Det exponeras. Ja faktiskt Då SKF mm. expanderar i Ljungaverk. Ja. Det har vi redan sagt. Ja. Så. ja. Det verkar gå tillbaka. Jag ska kolla lite på det där men jag, jag trodde från början att det här men kaptensbostället var väl inte riktigt så gammalt. han alltså. fick ju bara för mig att han blev förmodligen med, med viss självklarhet kapten då. Ja. Det, mm. ja. Som det, och, och det går ju alltid upp paragrafer i de där sammanhangen. Det såhär, finns alltid särskilda skäl till att göra saker och ting. Sådär, så att det Fattas på mm. annat. Alltså. Så byggde de ett hus till honom då? Nej, jag vet inte. Det var inte så det var. Det ah. annat, sådär, så om någon ja. I alla fall, det, det är eh, rätt så mycket och det går rätt så mycket ihop och det går rätt så mycket tillbaka till kärnan, till och med geografiskt nu alltså. Och det tror jag är svårt mm. att missa, faktiskt. Ja, i alla fall man följer det så, men eh, det finns massa människor som inte följer det. Det är ju bara att titta, till exempel, det, jag var ju i Karlstad. Mm. Vi gjorde ett poddavsnitt där i måndag, så jag tror de släppte det igår eller någonting. Mm. Alltså, det ligger jag ute och lyssnar på nu, men jag vet inte om det är värt att lyssna på. Efter en... Det brukar vara ett par timmar. Också. Efter en och 20 så tröttnar jag och lämnar på bordet. Alltså, det... jag ska jag åka dit gång så blir Det det, är ju inte för sam... det, är fan, det får ju bli föreläsning nästa gång. Ja. Men liksom, det är svårt att hålla föreläsningar för folk som fan inte ens vet man Kamala Harris här. Ja, det är oerhört svårt, alltså. Ja. Men, men man, man får säga så här, är det så illa så ska man kanske inte ha rött, rösträtt heller? Det är inte utan att man kan ifrågasätta det. Här, men, ja. ja men jag tycker det är liksom. Man måste ju ha någon form av relevant begrepp om verkligheten för att överhuvudtaget kunna göra sig till tolk för någonting. Tycker jag. Ja. Totalt. Grejen är att de gör ju, de, alltså de, de tänker inte göra sig för tolk för någonting. Det gör man ju automatiskt. Men... Mm. Alltså, det blev ju till slut, jag förstår det när jag kommer upp där, de förväntar sig en föreläsning helt enkelt. Jag ska berätta vad som har hänt de senaste månaderna i världen. Så, för ja. de har ingen koll överhuvudtaget. Äh, det där är ju... det är helt jävla hopplöst. Ja. Jag träffade någon iranier häromdagen. Och... Oh, det det ja, går det fortare och får det var, då får han det. Det var så mycket som var konstigt. Ja, men vänta, vad ska du få höra? Liksom. Ja Och, och, och liksom... Ja, nu äntligen, bara, nu åker mullorna ut. liksom så, Men vänta här nu, för fan. Det, det, vad tror du är skillnaden? Liksom, egentligen. Mm. Liksom. Ja, vad är bättre på schahens tid? Men vad fan, liksom, bättre på schahens tid, liksom. Ja, men schahen mm. och Adolf Hitler, liksom, det, det var inget samröre där, Då tyckte du. liksom på något vis, alltså innan krig och sådana grejer. vad eh, ah, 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 eh, vadå menar du liksom? Ah, ah. Jag kände inte till det. Eh, nej, nej, nej. nej, nej. Ah, ja, ja. Ah, men han var ju nazist Adolf Hitler. Eh, ja. <hållt> Själva urtypen för nazisten. <hållt> han bara... ja. ja. Ja, men han var mer. Han var mer, han, han var en dockatyp av staten. Ungefär som Jean-Averon. Sådär, och med de kloka orden. <laughs> så önskar vi herrskapet en fantastiskt trevlig helg. Det gör vi absolut. Mm. Och igen tack för att ni finns och inte är som i podden i Karlstad. <laughs> <laughs> Nej men, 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 men lite skämt åsido, ni förstår ju och nu är det ju faktiskt så här att nu har ju ni en, en ni kan ju, alltså, vad ska hända någonstans liksom? Och vad ska det bli? Okej, okay. ja, då har vi kineser, vi har ryssar och, och vi har amerikaner här, ganska uppenbart. Alltså, ryssarna finns ju redan i Kuba och allt det här. Kineserna finns här har nog funnits här också då, då sådär. Mm. Ja, ja, ja. Och det kan ju tänkas att de har åsikter om vad Sverige har sysslat med de senaste, ja typ 400 åren. Eh? Ja men typ alltså, och de senaste tiden är tråk tråkigheter och allt mm. det här alltså. Det är klart att det mm. spelar in och det spelar roll. Men det går inte att förklara för andra människor eller andra befolkningar på det viset. Det går inte. Och, och, jag fråga, faktiskt det på podden där. För Det är inte jobbigt att ja, förstå så mycket mer än andra. Men för långt, Jag var tvungen att erkänna det oh, ibland är det lite påfrestande. Det är ju inte så många man kan prata med. Nej, men så. Och, och jag tycker vi tog ett stort... Du får vara glad för någon som finns. Ett, ett stort steg i och med det här nu alltså. Och då börjar vi ända bak med den här kantrade fiskebåten. Och, och sen på andra en, en bit bort där då så ligger det här äh, kaptensudden då. Mm. Ja, och det ligger alldeles i anslutning till det här logistikcentrum där PTL kommer in i bilden. Mm. Och det beslutet om bevarandet av det här, det, alltså det är någon form av tanke bakom det här alltså? Det ser mer och mer så ut, ja. Ja. Mm. Det är klart. Så är det. Mm. Ja, det är fantastiskt, tycker jag, i alla fall att få se det på så nära håll och, och vara liksom mitt upp i det. Det tycker mm. jag är trevligt. Faktiskt. Och det här spänner ju sig ut över hela jordklotet sen. Cool. Mm. Oh, ja. Det är inte större än så här. Nej, det blir inte. det är globalt. ja Med det, kära vänner och honom, så får vi önska varandra en fantastisk trevlig helg och så hörs vi alltså som vanligt senast på måndag och nästa vecka. Vet ni måndag? <laughs> Nej, berätta, berätta. Ja, jag ska, jag ska, jag ska. Ja, ja. Trevlig, ja. trevlig helg på er alla så hörs vi måndag. Absolut, simma lugnt. <laughs>